Ja, kära vänner. Det börjar dra ihop sig ordentligt. Den här historien har pågått länge. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och det baseras på en stingoperation som nu kommer allt mer i ljuset av verkligheten. Så vi inleder som vanligt med ett par små rader ur någon gammal bok. Eller så. Ja, den speciella till det vulgära gränsande amerikanska jovialiteten, eller jovialiteten, låg inte för Dean Acheson, alltså amerikanska utrikesminister, men däremot för John Foster Dull, som kunde pladdra med Wyszynski inför öppen ridå och roa sig åt dumma kvickheter. Men Dulls skenbara godmodighet gömde en intellektuell envishet som nästan gjorde honom oåtkomlig för tankar eller ens upplysningar som stred mot hans förutfattade mening. Hans fåfänga var större än hans förmåga, skrev Harold Macmillan efteråt. Varken han eller Anthony Eden tyckte om den amerikanska utrikesministern. Karikatyrtecknare brukar rita honom som den kalvinistiske prästsonen. Som en Sankt Göran som kämpar mot världskommunismens drake. Med Bibeln i ena handen och atombomben i den andra. De tog inte helt fel. För honom var världen inte en mängd länder med olika problem, traditioner och intressen, utan snarare en kamp mellan ljus och mörker. Neutralitet var omoralisk, förklarar han i tal vid Iowa State College 1956. Dulls hade sin bestämda mening om hur USAs politik skulle se ut på 50-talet. Den präglades av erfarenheterna från 1940-talet och stärktes av Koreakrigets utgång. Tänk sig. Han hade svårt att inse att nya villkor och nya möjligheter kanske skymt efter Stalins död och kom därigenom och avgörande bidra till att världspolitiken fortsatte i det redan utstakade banorna, alltså i det kalla kriget. En större statsman kanske hade funnit nya vägar. Så märkligt. Är det inte det? Det tycker jag. Inte alls. Ja, det börjar bli rätt öppet. Många börjar kunna se. Vad är det här för någonting man handlar om? Ja. Och det är en ny vecka. Och den börjar väl hyfsat intensivt. Ja, densiteten på informationen går inte av för hacker. Vi skriver måndagen den 30 i 5 2022. Och då, kära vänner, då är det dags för ett måndagsmys. Ja. Och ni ska ha det största av tack. Det allra, allra, allra största av tack. Ni märker själva hur det här går och håller på att utvecklas. Och man kan väl säga vad vi har postulerat har en nästan obehaglig karaktär av att verka komma i överensstämmande med utvecklingen. Det glädjer inte alla. Det glädjer minsann inte alla. Det skriks och gormas minsann, ja. Men vi kommer tillbaka till det här. Det gör vi. Som sagt, ni ska ha det allra, allra största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett jättetack också för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska ha ett jättetack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som vanligt, att ni sprider Free People's Movement-klippen. Det är guld värt nu. Och vi slår ett slag för det här lilla Yggdrasil-projektet. Alltså i grevarnas tid. Ja, det gäller att plocka upp det här bakom oss också. Och det är viktigt att få med oss folk i det här. Då behövs det lite enklare förklaringar. Då kan vi inte sitta med spetsanalyser av den
i nu vardande geopolitiken. Det håller liksom inte för människor som inte ens begriper grunderna. Och samtidigt kan inte vi stanna kvar vid grunderna i så mått då, hela tiden. Vi måste gå vidare, annars kommer utvecklingen i alla fall komma som en överraskning. Och som alla vet så är tur faktiskt bara när omständigheter kommer till förberedelse. Och inget annat och inget mindre eller större, utan bara just det. Som sagt, det största av tack till er alla. Jaha, och vad ska vi säga? Internet glömmer ju inte lika lätt som tidigare har förevarit i människans historia. Det sitter liksom kvar på något vis. Och sådana saker som sitter kvar, det är ju sånt som är från 2014 till exempel. Och där kan vi konstatera då hur man uttryckte sig på Sveriges Radio, och man kan väl säga att det låter ju inte exakt som det gör nu, alltså för de fåtalen år sedan, eller ja, typ 8 år sedan eller sådär, men ändå så kan man väl säga att flera svenska deltar i frivilligbataljonen Azov, ett förband med nazistiska förtecken som strider mot de proryska rebellerna i östra Ukraina. Nu växer oron för att den drygt 300 man starka bataljonen kan bli ett hot mot den ukrainska demokratin. Carl Bildt, han tyckte inte det alltså då. Han tyckte det var liksom ett rätt så hurtigt och friskt gäng. Alltså gäng, ja. Ja, friskusar, kort sagt. Mm. De slåss inte för demokratisk Ukraina. Deras version av Ukraina är en fascistisk diktatur, säger den ukrainske statsvetaren Anton Chekhosov, som forskar på högerextrema rörelser i Europa. Ett klipp från en ukrainsk tv-kanal visar alltså bataljonens maskerade mannar ståtandes med gulsvarta flaggor som är pryda med en variant av den nazistiska varghaken. De laddar inför nya strider genom att skandera patriotiska ramser alltså. Ja, på YouTube finns gott om filmer som visar Azovstyrkans framfart. Ett YouTube-klipp visar bataljonens strider i staden Mariupols stadskärna med många döda, även civila som följd. Det här verkar liksom inte, va? Så låter det ju inte nu. Vad konstigt. Alltså vi är en särskild insatsstyrka som även har frivilliga soldater från flera europeiska länder, alltså legoknäktar. I styrkan finns ultranationalister, högerextremister och nazister. Den har blivit ett fruktat vapen i kampen mot proryska rebeller i landets östra delar, men det finns en oro för att vapnen kommer att användas mot Kiev-regeringen när striderna mot rebellerna är över. Och ja, vad ska man säga? En av de här svenska deltagarna säger så här: det här kan vara grunden till något mycket större. Det är inte omöjligt att den här Kiev-regeringen kommer att falla, säger en av de här svenskarna. Alltså, när Radio Sweden eller Sveriges Radio når honom på en dålig telefonlinje från Ukraina. En annan Azov-soldat gjorde nyligen en intervju med brittiska Sky News. Nu måste vi strida mot Ryssland och sen börjar nästa revolution att rensa vår regering, sa han då. Jaha. Ja, ja. Även om styrkan är inrättad av inrikesministeriet har man låtit organisationen skötas av aktivister från socialnationalistiska församlingen SNA i ett ultranationalistiskt parti med nazistiska förtecken. Ett stort misstag, anser statsvetande och Anton Chekhosov. Enligt honom ligger SNA bakom flera av de attentat som utförs i Kiev den senaste veckorna mot homosexuella, etniska minoriteter och så vidare. Chekhov så är övertygad om att de här attackerna bara är början. Märkligt. Hur har det blivit egentligen med det här? Vad ser vi nu? Vad säger Ryssland? Ja, han är rädd, säger han. Han kanske inte för att Azov ska lyckas införa en diktatur, men för att de kan sprida kaos och därmed försvåra byggandet av det demokratiska. Hur har det gått med allt det här egentligen? Var det här en bra idé? Är det korrumperat? Mm, konstigt egentligen alltihopa, hur det kunde bli så. Hur kunde det egentligen bli så ens? Ja, det kan man fråga sig, verkligen märkligt. Oj. Ja, det var då det. Annars så, ja, vi har hamnat där vi har hamnat, och där har vi vad det var då. Och hur blev det alltså? Jävligt konstigt. Och det här blågula skåpet alltså, ja. Ja, vad ska man säga? Alltså, någon skiter är fullt alltså. Nu är det riktigt, riktigt dåligt, skulle man kunna säga. Jag tror faktiskt inte att...
ja, det hade nog inte kunnat gå på ett sämre sätt alltså. Och det i sin tur ger väl någonstans vid handen också att det är möjligen kanske kan vara planerat alltihopa. Kan det vara så? Kan det vara så att Victoria Nolan och de här klev i en båt som de inte visste riktigt vad det var? Någon hade koll. Någon visste. Ja. Det kan ju vara så alltså. Det här har ju funnits länge. Det har funnits väl. Ingrott i väggarna som man säger. Varför satte man inte stopp för det här? Tänk vad konstigt att Donald Trump inte bara liksom slog helt om. Trots allt det här med Joe Biden. Det är konstigt. Vi kommer tillbaka till Joe Biden. Fan, var i farten redan på 70-talet han. Lustigt nog. Det här är märkligt alltså. Hur det här har gått till. Helt utan bara blev så. Ja, man vet ju aldrig riktigt faktiskt. Och för att komma till rätta med det här, det handlar ju naturligtvis om det moderna krigets allt genom övervägande och dominerande faktor, alltså den del som handlar om informationshantering. Och då vet ju vi då att vi måste torka ögonen som vanligt i början här när vi har börjat prata om den anledningen. Och ja, så när vi torkar bara vänster öga så kan vi torka den andra sen kanske. Ja, det här med bullhorn, kattlaluren eller stridshornet eller vad vi nu väljer att kalla det för då, jallarhornet. Medierna, deras roll i det här. Vad de fyller för syfte egentligen och vems syfte arbetar de för. De har ju trots allt någon ägare i alla fall någonstans som ja, enligt egen utsaga naturligtvis verkar för allmänhetens bästa i alla upptänkliga lägen givetvis. Alltså. Men verkligheten ser den ut så. Ser den ut så? Jag är inte riktigt säker på det alltså. Ja, det kan vara lite olika tycker jag det ser ut som i alla fall. Och det visar sig nu att Donald Trump tänker lansera lite olika funktioner på sin plattform här. Det är ju speciellt alltså. Och det går så där för Twitter, men det kommer vi också tillbaka till idag. Det har ju hänt massor med saker sedan i fredags alltså. Ja, man vet ju inte egentligen. Och ja, Donald Trump har föreställt sig den sociala medieplattformen som ett sätt att återställa yttrandefriheten i Amerika. Och det är klart att det är ju, techjättarna är ju på något vis en konsekvens av det tidigvarande systemet. Man har låtit det ske på så sätt alltså. Det har man gjort. För att det ska exponeras, för att människor ska förstå, för att människor ska få en bild, en upplevelse, en känsla för det här, för den optiken. För att människor ska börja ifrågasätta sina egna känslogrundande värderingar och inte stilla tigande bara acceptera att den djupa statens rådande ordning ska fortsätta att gälla. Det krävs ett engagemang. Det krävs att människor börja betrakta sig själva. För det är genom sig själva och sina egna känslogrundande värderingar som deras omvärldsbetraktelse formas. Deras självbild spelar en stor och avgörande roll för hur de uppfattar sin omvärld. Det är bara så. Och det är viktigt att minnas i det här nu. Ja, den nya tidsåldern av censur är en katastrof för vårt land, säger Donald Trump. Saker och ting var mycket bättre under de dagar då vi hade våra debatter häftigt och öppet. Och sen kunde vi gå vidare tillsammans som amerikaner med båda sidor, medvetna om att deras röst och deras bästa argument hade hörts, sa Donald Trump i en oktoberintervju. Alltså. Ja, det var lite speciellt kanske. Kanske man ska komma ihåg det nu inför vad som kommer. Faktiskt. Ja, och vi har ju i någon mån flaggat lite för det här någon enstaka gång i vart fall med överraskningsmomentet och vad det innebär egentligen i militära sammanhang. Och nu har Mike Pompeo lyssnat ordentligt på mysen här och kommit fram till lite olika slutsatser här. Och ja,
som alltid så för, vi skriver så här då i en av en miljon artiklar i ämnet då, så skriver vi, som alltid så föreligger det begränsade fördelar med att torgföra militär kapacitet på förhand, eller som Donald Trump så förtjänstfullt uttryckte saken, att han avser införa överraskningsmomentet igen i militära doktriner. Och ja, en av gångerna vi skrev det här då var den 30 augusti 2018 till exempel. Vi håller på ett antal år med att försöka förklara vikten av det här. Nu i alla fall Mike Pompeo sent om sidor lyssnat då. Eller, ja, men i alla fall då. Ja, man får vara lite raljant alltså. Nu säger han så här alltså. USA förlorar fördelen med avskräckning när de har att göra med Rysslands president Vladimir Putin. Och måste komma ihåg att västvärlden eller världen iakttar amerikanska agerande överlag, säger då för detta utrikesminister Mike Pompeo. För detta CIA-chef också kanske vi ska tillägga. Människor runt om i världen ser att om de amerikanska ledarna inte kan gå att lita på, så ja, inte bara i de saker de säger utan i handlingar de vidtar, sa Pompeo under ett framträdande på Just News Not Noise TV-program då. Pompeo noterar att Vladimir Putin har klargjort att hans slutmål kretsar kring makt alltså, ja, och det får man väl misstänka kanske, och den makt som några har tillskansat sig som de möjligtvis inte skulle ha egentligen, och betonar vikten av att ta itu med den rådande situationen ordentligt. Det handlar om trovärdighet, säger Pompeo då. Och när Trump-administrationen talade så var vi försiktiga, vi återhållsamma, vi sprang inte runt och sa att vi skulle skicka 82 luftburna eller den 101 luftburna divisionen överallt och hit och dit alltså, utan man, vi, men när vi sa att vi skulle göra något så förband vi oss till det, och då levde vi upp till de här uttryckta meningarna. Våra handlingar matchade vår retorik alltså, våra ord. Det var då, så uttrycker Pompeo det nu alltså. Under president Joe Biden, eller resident Joe Biden lägger vi till då, har Amerika förlorat trovärdighet, föreslog Pompeo då, och därmed förmågan att avvärja aggressivt beteende från andra nationer. Vi tappar avskräckningseffekten alltså, sa Pompeo. Och när man tappar avskräckningseffekten så är det en mardröm att försöka få tillbaka den ens. Alltså få tillbaka den kan man betrakta som fullkomligt omöjligt. Det är det som det här med förtroendet alltså. Det går, tar ju en bra stund att bygga upp alltså. Sen tar det inte riktigt lika lång tid att rasera det om det vill se illa då. Om man inte sköter sig i den meningen. Det är ju lite allvarligt här faktiskt. Ja, det finns ju i gamla arméreglementen en så här portalparagraf, eller portaltes ska man säga. Blir man inte upptäckt så blir man inte beskjuten. Så det kan vara värt att beakta. Det kan ju låta lite trivialt i början och irriterande sådär, men det går också att läsa in djupare meningar i den ordalydelsen. Ja. Råden gäller ledare i andra potentiella problemställen alltså, sa Pompeo och hänvisar återigen till sin tid i Trump-administrationen. När vi sa att vi skulle göra något, vare sig det var med Korea eller Iran eller mot det kinesiska kommunistpartiet, utförde vi faktiskt den här åtgärden med just dessa uttalade avsikter. Nu verkar det precis som att det är tvärtom. Och det tror jag folk ser alltså. Vi vet att folk ser det, och det är ju meningen. Det är ju så att säga den röda tråden eller bärande meningen i det här folkbildningsprojektet. Det är bra att minnas också nu. Och nu börjar ju folk bli lite oroliga, för det drar ju ihop sig något så in i helvete va. Och då ska man kanske tänka sig att det kan ju bli väl oroligt sådär. Och ja, vad ska man säga? Israel och Saudiarabien närmar sig varandra här nu. Och man tar bort konflikthärdar helt enkelt. Man börjar så att säga homogenisera det här i en given önskad utvecklingsriktning. Sakta men säkert. Sakta men säkert. Ja. Annat som visserligen fungerar sakta men inte särskilt säkert i då det svenska rättssystemet och det här med brottsrubriceringar och vapeninnehav är uppe nu. Och det här är ju en
vad ska vi säga, det är liksom ett lite trist träsk då om man kollar det här med hur de här illegala vapen kommer ut på marknaden egentligen. Hur har det där gått till egentligen? Det fanns en destruktion i Småland där. Och hur kom det sig att det här vapnet som ett av Alexander-vapnen hade varit på destruktion? Sen hade det liksom konstigt nog återuppstått på något märkligt vis. Hur gick det där till egentligen? Ja, som sagt, vi gör ju saker mer ordentligt här i Sverige när vi håller på. I den meningen i alla fall. Det har vi gjort ända sedan Stockholms byråkratins dagar. Och säkert ett par tusen år innan dess också. Vi är nu mera återhållsamma i vårt uttryck om hur länge det här har pågått. Vi vet ju alla att om vi säger så här, att miljörörelsen på Rökstenen och så vidare får då akademierna att plocka fram kaniner ur doktorshattarna, miljökaniner noga räknat. Det ger ju lite ett löjets skimmer, och möjligen är det väl så att akademin i någon mån är politiserade. Man vet ju inte riktigt ändå. Alltså, det är inte bara militär, rättsväsende och journalistik och bankirverksamhet som är, utan det är tydligen även akademierna. Märkligt. Vill man kanske visa? Ja, och så vidare. Förtjänstfullt det där med Rökstenen i alla fall. Det är ända fram i dagens läge nu och petar. Och ända sedan långt tidigare då naturligtvis. 1 miljard metamfetamintabletter beslagtogs i östra och sydöstra Asien i fjol. Ett rekordhögt antal, uppger FNs drogbekämpningsbyrå UNODC enligt AFP. Och det här är konstigt med de här drogbekämpningsenheterna. Och inte minst i ljuset av vilken roll som narkodollarn spelar för den globala ekonomin. Och de här bankerna inblandade i det här, det är ju jättekonstigt. Och de har blivit torskade för penningtvätt hur många gånger som helst. Och det blir liksom inga riktiga påföljder. Och då får de ju inte böter för det de inte har torskat för naturligtvis. Och det vore nog förmätet att tro att de har åkt dit på precis allting de har gjort, om vi säger som så. Då. Dummare är inte de heller än att de har förmått köpa tillsynsmyndigheter. De här beloppen det här handlar om är alltså substantiella. Så. Mm. Det går att köpa hela regeringar också för den typen av nominella belopp. Det är alldeles säkert. Jaha, och det får man väl tänka sig att det här med tullverksamheten och grejer. Alltså. Mm, det är märkligt det där att tullen befinner sig inne på enskilda intressens markområden. Att de har etablerat det där så skiter det sig riktigt så åker de ut liksom. Det är ju så. Ja, de där avtalen skulle man nästan vilja se alltså. Jaha, och vi har nämnt vid ett enstaka tillfälle att vi anser att den djupa statens kärna i en inte obetydlig omfattning ligger i Sverige. Och utmärker sig genom investorsfären företrädesvis då. Det har vi sagt vid ett enstaka tillfälle sådär. Många är ju sura på det där då och säger att det är visst Rothschild och det är Rockefeller och såna här grejer. Men nu, då tycker vi liksom att det är nog dags att man visar hur de styr det moderna kriget i dagens läge. Alltså med telekominfrastruktur och informationshanteringen och sen de ekonomiska delarna inom bankerna och bankregleringarna och det här också då, och betalningsinfrastrukturen och kontosystemen och alltså hur det här finns överallt i alla länder och hur det har etablerats och hur de här Rockefeller och Rothschild gjorde då när de tog den här kontrollen. Och vi har också sagt att vi har inga som helst problem att acceptera att det under någon tid, någon gång har funnits en så att säga substantiell påverkan från de här intressena. Men vi kan också konstatera då att tiderna går och den teknologiska utvecklingsnivån förändras. Och det är inte brevduer som gäller. Alltså det här handlar inte om slaget vid Waterloo och såna här grejer. Nej, det gör inte det alltså. Men vi tror inte heller på riktigt att det här frimyckleriet kan existera utan den djupa staten och sådär. Men den djupa staten kan existera utan frimyckleriet, det är alldeles säkert sådär. Och behöver liksom inga sådana organ längre. Det var tidigare som skråväsendet spelade en roll. Det var väl på den tiden ungefär vi snackar om. Så.
Men och de här, ja, som sagt, men vi emotser med spänning alltså de, så att säga, utdömande och beskrivande förklaringar som ja, gör gällande då att det är faktiskt, och det räcker inte bara att säga det då, utan man måste faktiskt komma med argument i sak då. Då hände följande, den personen gjorde det därför att och så vidare. Ungefär som man gör med när man beskriver den djupa staten ur perspektivet att det faktiskt finns företagsintressen, globalistiska företagsintressen som styr politiker och så vidare här. Och ett av de, så att säga, sätten som vi har begagnat oss av, det är till exempel det här då, att på Peter Wallenbergs begravning, då var det så här att begravningen hölls i Katarinakyrkan i Stockholm den 4 februari 2015 och deltagare var alltså Karl XVI, Gustav, drottning Silvia, kronprinsessa Victoria, prins Daniel, prins Carl Philip, Stefan Löfven, Leif Johansson, Kristina Stenbeck, Berge Gyllenhammar, Maud Olofsson, Carl Peter Thorvaldsson, Annie Lööf, Hans Dahlborg, Claes Dahlbeck, Helene Hellman Knutsson, Magdalena Andersson, Mikael Damberg, Börje Ekholm, Anders Borg, Jan Karlsson, Fredrik Lundberg, Mona Sahlin, Carl-Henrik Svanberg, Annika Falkengren, Leif Pagrodsky, Mikael Treschow, Jan Björklund, Ulf Adelsson, Lena Adelsson Liljeroth, Per Nuder, Hans Westberg, Göran Hägglund, Fredrik Reinfeldt, Anna Kinberg Batra, Anders Wall, Carl Bennett, Hans Stråberg med flera. Och man kan väl säga så här, det är ju en rätt så här betydande del av den svenska politiska adeln, måste man ju säga då. Alltså. Det får man, kan man ju inte sticka under stol med. Och det kan man ju förmodligen misstänka att de har någon form av samrör då, eftersom det dyker upp på den här. Det var ju inte en allmän artighetsvisit sådär alltså. Och jag tror då i mitt stilla sinne att man kanske... Det är bra att bevisa att det här inte är någonting som gäller sådär. Den här Peter Wallenberg då, han var ju då ja, styrelseordförande för Atlas Copco och nära samarbets ja, kollega då med amerikanska regeringen i försvarsfrågor, och han besökte en gång Washington då ja, november, den 4 november då, och då begärde alltså ambassaden då, eller begärdes det från ambassadens sida att ja, möten då skulle ordnas för honom med ja, olika människor då, eller individer i det här, och det var general Wilson då som var chef för försvarsunderrättelsetjänsterna och biträdande försvarsministern Ellsworth där och chefen för ja inte CIA men underrättelsetjänstchefen i det här då i försvarsdepartementet då, och ja, en och annan biträdande statssekreterare också då så här, och jag vet inte, det här skulle gå fort också, ja. Det där är jättespännande. Det här var hemligt alltså. Och många tycker att det är konstigt. Och det kan man ju tycka kanske. Men ja, vad det här egentligen handlar om. Det var väl så att det var alltid någon som åkte dit. Och han var ju rätt gammal den där alltså. Det var presidentvalet av någon anledning. Mm. Han kanske redan var i farten på... Jag vet inte, det där Dalls tid då, eller? Kan han ha varit det? Mm. Eller var det föregångarna fortfarande då? Det spelar liksom ingen roll, det går inte så svårt att hitta dem alltså. Och så jävla många är de nämligen inte. Ja, det klarar nästan vem som helst då. Och att de här uppgifterna finns i WikiLeaks alltså. Och undrar kanske om de tycker att det är bra med WikiLeaks. Eller om det här ger någon bild av någonting. Och att ingen har kommit på det där att det är Rothschild och Rockefeller och bara satt stopp för det här. Mm. Ja, det hade man ju kunnat göra lätt som helst då alltså. I och med att man hade den typen av kontroll man hade genom de här funktionerna som styrs av Investor.
Jag menar, det går jättedåligt för Rothschild och Rockefeller och någon stänger av strömmen. Och får de inte använda telefonerna och får börja använda brevduvorna igen, då är det fan... Då är det spantat och klart. Det är helt kokt helt enkelt. Ja... En konstig grej då i de här sammanhangen är ju faktiskt att det blev liksom någon form av, ja, den svenska ambassaden har ja, fångat upp en historia då i det här tidvarven då. Så, och om, ja, att Joe Biden alltså har gett då Brezhnev ett brev och om det här med Raoul Wallenberg alltså. Ja, och senator Biden då ville ha liksom ett möte då i det här sammanhanget. Mm. Jag vet inte, har vi nämnt det där med någonting med den här Raoul Wallenberg-figuren alltså? Det var någonting som Stalin sa. Han sa någonting om att den där informationen, fast det var ju inte de här, det gäller ju inte just det här, men det kan ju vara så att man från andra sidan också har haft det här. Mm. Och så kan det ju varit någon som har utövat påtryckningar från Biden att man behöver få de här handlingarna för att kunna skademinimera genom opinionsbildning redan på ett tidigt stadion, ifall det nu är händelse av att det skulle komma någon jävla stolle och få för sig så här, vad fan är det här liksom? Så här ska det inte, har de inte sagt att det är. Mm. Det lär ha varit lite nära där i Washington, där de var Washington-förhandlingarna. De där med att, det där som sades från amerikansk sida, att familjen Wallenberg räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Mm. Mm. Ja. Men i alla fall då så verkar man inte kännas vid det här brevet då på något vis alltså. Och ja, det där, och ingen känner till det här med Brezhnev också. Och ja, och det var ju lite konstigt kanske. Mm. Ja, alltså sen hade ingen hört talas om det här egentligen. Nej, jag vet inte. Kanske CIA har en upplaga av det här ändå kvar. Kanske den djupa staten hade motstånd redan då. Kanske någon har säkrat informationen. Mm. Och gjort det dolt. Det blir ju lite spelen i spelen här nu. Och det kommer att bli mer komplicerat. Mm. Det är ungefär som de här 2000 mulåsnerna. Det visar sig att det är bara ytan. Det är bara lite grann. Vojne. Ja. Jaha. Och när, ja, på flygplatsen när han skulle åka från det här då, besöket i Ryssland då, Biden, så ja, talade han om då för Kerstin Affär att han hade planerat att ta upp Wallenberg-frågan privat med Brezhnev om han hade kunnat träffa honom då. Men han hade, fick ju inte det, så ja, han tänkte att han skulle ta upp det med Gladin istället då, och Sukov och på flygplatsen. Och han skulle ju då ville då att Sovjetsidan skulle göra det möjligt då för Wallenberg att åka hem då. Han, väldigt konstigt, levde han alltså? Ja. Jag vet inte. 72 sägs det att det här var alltså. Mm. Jag vet inte. Det blir mindre roll kanske så här i efterhand. Det är lite märkligt det här. Det är lite märkligt det där. Att ens uppgifterna finns som i offentliga sammanhang. Mm. Måste ha varit rätt pressat där. I Washington. Det måste ha varit. Ja. Faktiskt. Mm. Ja. Det är lite speciellt alltså. Och de som var på gick förbi den här begravningen uppfattade då liksom att det var ett helt galet säkerhetsbolag. Ja, det kan man väl tänka sig. Att om det var internationella spelare där, geopolitiska spelare där.
Och så ser vi då att personskyddet på alla de här som vi räknade upp här nyss då. Det måste ju blivit några stycken alltså. Det måste vara en helt otrolig apparat. Mm. Mer eller mindre inkognito också för säkerhets skull. Fantastiskt. Fantastiskt. Hur kan det där komma sig egentligen? Mm. Kan det ha att göra med att verka utan att synas? Möjligen. Men som sagt, vi ser fram emot det här med att få höra hur det här egentligen ligger till med Rothschild och judekonspirationer och allt sånt där. Det verkar fint alltså. Mm. Och är det någon som fortfarande tror på att Kent Werne inte är stacklad, så ja, då får väl man ta och tänka lite mer på den här grejen helt enkelt. Och som sagt, det är vad det är alltså. Och i analogi med den typen av tankeföreställningar då, att det är helt enkelt rymdödlarna som sköter den här ruljangsen nu och de andra är ju bara marionetter då. Ja, då får vi väl nästan säga så här. Han går ut och får någon sorts medicinsk behandling mellan sittningarna, sa den brittiska ex-spionen Christopher Steele, alltså Steele-dossiern-gubben alltså. Tidigare i maj då, spionuppgifter i Aftonbladet står så här. Spionuppgifter, Vladimir Putin har 3 år kvar att leva. Och de som fortfarande inte förstår att det här går ut på vad vi pratade om i samband med, alldeles nyss alltså, i samband med den här plattformen som Donald Trump har skapat, att det här handlar om jallarhornet, det handlar om att ta kontroll över informationsflödena i det här och se till att de verkar till allmänhetens fromma, alltså samhällets bästa och vidareutveckling. Det är helt uppenbart och det tror jag alla inser att det börjar bli rätt så viktigt alltså. Och när man då som Aftonbladet skriver då, att spionuppgifter då, så tar man Christopher Steele då, där det här är belagt bortom jag vet inte vad, alltså bakom helt långt bortom helt jävla säkert, så tar man det och jag vet inte, hur tänker man så att det ska bli egentligen, vilka opinionsbildningseffekter kommer? Ja, det här Sassman-fönstret har vi pratat om rätt många gånger. Mm. Ja, och nu har sista rättegångsdagen gått och så har man kommit fram till massa saker. Och det verkar lustigt nog som att det växer. och rent ut sagt skulle man kunna säga så här. Jag sa ju förra gången att någon sliter bort fönstret så kan man inte stänga det. Och nu kan man säga så här att nu ser det till och med ut som någon sliter bort karmarna också. Det blir bara ett stort jävla hål i väggen, helt enkelt. Hmm. Ja, vad ska jag säga? Jag säger ju bara samma sak som jag alltid har sagt, eller vi alltid har sagt. Och det är ju trevligt. Och som sagt, det här med i grevarnas tid. De har ju lite flyt de där två, får jag säga. Alltså, man behöver inte vara så där skitgöteborgsk för att hitta på liksom en bra... Ja, Yggdrasil i grevarnas tid. Ja, där har vi det bort från vikingarna. Och sen... Ja. Och sen har vi då över vår käraste Oxenstierna då och här i den. Ja, det blir fantastiskt. Där klipper man alltihopa. Mm. Och fram till idag då, så tar man telekom på slutet, så har man ett rätt så långt spann helt enkelt. Och... Ja. Men kunskapsträdet är än så länge för de flesta. Men som sagt, det är vad det är. Så det är Yggdrasil-livets träd här. Och vi får hoppas att de håller ordning på Ratatosk i det här helt enkelt. När ekorren som springer upp och ner där och håller på och ställer till helvete för alla då, va? Med sin information. Ja, om man säger så här, med sin informationshantering. För det är vad han ägnar sig åt alltså. Mm. Det är konstigt här hur det tycks gå igen alltså. Mm, jag vet inte. Det är lite speciellt alltså. Ja, och det här med passen är ju, passkaoset är ovärdigt Sverige. Och nu börjar ju faktiskt, det blir lite roligt på det viset att människor börjar ju, eller ni då framförallt, men ni som sagt kan inte se er själva som representativa för hela befolkningen ännu alltså. Det är ert jobb att göra så att det blir så däremot. Men så att säga...
Passkaoset är ovärdigt och Sverige undergräver förtroendet för myndigheter. Alltså. Och det kan man väl säga i sann Stockholm-byråkratisk anda, att det är ju inte alls, det är ju perfekt. För de här myndigheterna är ju allvarligt talat inte förtjänta av något förtroende i den meningen. De har ju hållit på, Stockholmsbyråkratin är ju vad den är i den meningen. Det finns ju inget annat. Jag menar, de flesta har ju fattat nu liksom att världens första centralbank, den började i Sverige. Och sen dök den upp på fler ställen. Var kom det där, den där idén ifrån egentligen? Ja. Var gick det först att manifestera det här? Och fortsatte man på den bogen sen kanske? Kom det inte någon form av så att säga, den moderna statsförvaltningen då? Den moderna statsförvaltningens fader då, Axel Oxenstierna då? Eller som man säger från engelskt håll eller brittiskt håll då, när det gäller det här fotbolls- och svartspelet där och såna här grejer, bettingen. Och läggmatcher och hela skiten alltså. Mm, mm. De här jävla Stockholmsbyråkraterna har förstört allting i över 300 år alltså. Mm, mm. Eller menar man ingenting med det där? Är det säkert? Det bara blev så. Folk bara sa några ord när professorn. Vilka ord som helst liksom. Så blev det just de där. Ja, jag vet det fan alltså. Och det här är ju konstigt alltså. Ja. Vad ska man säga? Alltså, staten är den enda som kan ge dig ett svenskt pass. Man kan inte vända sig till en annan producent om man rättvist är missnöjd med servicen. Passen är dessutom den enda ID-handling du kan använda vid resor utanför EU och ett par nära allierade som Norge och Schweiz. Till alla andra länder krävs ett svenskt statligt pass förutsatt att du är svensk medborgare, men trots denna monopolställning för ett mycket viktigt dokument för den personliga friheten har staten haft långvariga leveransproblem med pass. Gör vi lite, faktiskt, alltså långvariga. Ja, om Stockholmsbyråkratin är sin Oxenstiernas tid så är det ju liksom inte så långvarigt. Det är ju en förhållandevis kort tidsperiod vid en jämförelse. Det måste man ju faktiskt säga då. Och ja, men det här är ju en hel månad alltså och man får vänta då. Oj. Och men det är ju mild bris, en västanfläkt jämfört med idag, säger Lena Lindå. Enligt polisens hemsida är den genomsnittliga väntetiden för att få ansöka om pass 7 veckor. En vecka tidigare var det 8 alltså. Till det ska läggas en leveranstid på pass efter ansökan på 5 veckor. En finsk underleverantör uppges ha problem. Alltså. Och vad är det här för någonting egentligen? Vad är det opinionsbildningsmässiga budskapet? Vad är signalvärdet, värdeladdningen? Vilken opinionsbildningseffekt söker man med det här? Det är ju någonting som är kategoriskt fel alltså. Mm. Det där kan inte skötas rakt igenom av en statlig myndighet med någon form av direktiv värda namnet. Det finns ju inte på en karta. Då är ju tillsynen av det här brustigt så det bara räcker. Då måste man kunna utkräva ansvar. Nej, visst, när du har inget tjänstemannansvar. Nej, det tog man bort på 76. Ja. Jag vet inte varför. Och det här är ju otroligt konstigt med avseende att i Ukraina just nu, där vi har 3 stycken särskilda ambassadörer för utveckling av ekonomi och demokratifrågor, där kan man göra det här betydligt snabbare. Hur kommer det här sig? Egentligen? Jag vet inte. Ja, men det måste bli tydligt. Alltså det är det som är själva prylen här nu. Jaha. Sverige, Finland och Turkiet är ju ett bra gäng att snacka om, naturligtvis. Och jag vet inte egentligen om det blir så mycket mer komiskt än vad det är nu. Och det är rätt så komiskt i alla fall. Och det här med Sveriges terroristfinansiering då. Det verkar vara lite som militära biolab i Ukraina och sådär. De vill inte riktigt försvinna bara sådär enkelt. Det verkar sitta i alltså på något vis. Det är många saker när det gäller Sverige som sitter i helt enkelt. Och det är det med Riksbanken eller centralbankerna sitter fortfarande i. Det är också konstigt alltså. Jaha, Sverige och Finland har ännu inte tagit tag med Ankaras säkerhetskrav, säger president Erdogan. Turkiet kommer inte godkännas Finland och Sveriges ansökningar om att gå med i NATO. För om de ordentligt tar itu med Ankaras oro över deras påstådda stöd till terroristorganisationer, säger då Recep Tayyip Erdogan och lovar att inte upprepa tidigare begångna misstag i den saken. För så länge som Tayyip
Recep Tayyip Erdogan är republiken Turkiets överhuvud, kan vi definitivt inte säga ja till länder som stöder terrorism som går in i NATO, sa den turkiske ledaren till reportrarna när han återvände från en resa till Azerbaijan enligt statliga medier på söndagen igår. Alltså. Delegationen från Sverige och Finland träffade sina turkiska motsvarigheter i Ankara för samtal förra veckan efter de nordiska nationernas gemensamma ansökan att gå med i den USA-ledda militäralliansen. Deras anslutning kräver enhälligt samtycke från alla 30 medlemsländerna och Turkiet har hotat att blockera processen om inte de två länderna slår till mot grupper som de anser vara extremister. Och ja, vem vet alltså vad det här kan bli för någonting. Och som sagt, det var ju någon som lyfte idén om att Turkiet kanske, det var ingen idé för Turkiet att vara med i det här, man vet ju inte. Och ja, vem vet vad det här kan utmynna i för någonting. Vi får se. Ja, de är inte ärliga eller uppriktiga, så är om samtalens resultat hittills. Så vi tar inte inga nödvändiga åtgärder. De tillåter fortfarande terroristerna att gå fritt på Stockholms gator och ge de här säkerhet genom sin egen polis då. Vi kan inte upprepa samma misstag som vi gjorde tidigare mot dessa länder som skyddar och matar de här terroristerna, tillade han. Och gjorde en liten hänvisning där som vi kanske ifrågasätter lite grann, och vi utvecklar den tanken här alldeles strax. Och han hänvisar till en separat långvarig fejd mellan Aten om Cypern och påminner om hur Ankara 1980 tillät Grekland att återvända efter dess partiella tillbakadragande ur NATO. Jag vet inte, ja. Det kan ju vara så att man minns någonting annat också. Kan det vara så att Recep Tayyip Erdogan öppnar en historiebok en gång? Vi har påpekat den kanske vid några tillfällen, fler än vad vi kommer ihåg till och med. Garanterat. Ja. Kan det vara så att Recep Tayyip Erdogan har klart för sig att man från turkisk sida fick en ny turkisk medborgare en gång i tiden? Vid ungefär 1930-talet här någonstans. Och då hade han varit i Fagina där en bra stund innan naturligtvis. Kan det vara så? Någon som hade varit i en eller så att säga västvärldens första diplomat i Bortre Asien. Han skrev ett väldigt förmånligt avtal med Kina som förnyade så att säga situationen efter opiumavtalen, efter opiumkrigen. Ja, där hade han just startat ett rederi hemma i Sverige också, för säkerhets skull. Ja. Sen var det visst tjuvligt att åka hem där efter ryska revolutionen, sades det göra. Kanske Recep Tayyip Erdogan känner till den här historien. Kanske den här Gustav Oscar Wallenberg som blev turkisk medborgare hade fingrarna i det här med skapandet av sunnisekteristisk extremism till exempel. Hade del i sönderfallet av det osmanska riket. Kanske han kände till någonting om den här PK som ordnade det här armeniska folkmordet. Kan det vara så jävligt? Jag vet inte. Hade de telefoner i Turkiet någon gång, tror jag? Ja, jag vet inte. Ja, kan vara som det är alltså. Jag tror han känner till det här med Turkcell faktiskt och Vodafones kärnteknologi. Jag vet inte. Och om det kan vara så. Han kanske har missat det. Underrättelsetjänsten kanske också har missat det. Allihopa. Varenda en. Och han, Vladimir Putin kan naturligtvis inte talat om det, för det är statshemligheter i Ryssland. Ja, vem vet alltså, vem vet. Vi får väl se vad det blir av det där alltså. Och det här är ju lite speciellt alltså. Och de två nordiska staterna beslutade båda att bryta med sin neutralitetshistoria 15 maj med hänvisning till Rysslands militära offensiv mot Ukraina som motiverar dem att gå med i NATO. Deras anbud om medlemskap välkomnades av Washington och dess europeiska NATO-allierade, men Turkiet och Kroatien har hotat att hindra ansökningen om inte deras nationella säkerhetsproblem åtgärdas. Ja, jag vet inte. Då kanske de kan lämna NATO då. Ja, jag vet inte. Eller något sånt där.
Moskva har kallat Sveriges och Finlands ansökningar för ett allvarligt misstag med långvariga konsekvenser, men har förklarat att deras NATO-strävanden fortfarande var mindre oroande än Ukrainas, vars potentiella territoriella anspråk skulle kunna utgöra stora risker för hela kontinenten om det var så. Och de accepteras i NATO, eller, ja, Atlantpakten då. Ja. Turkiet har intagit en neutral hållning i konflikten, säger man, och upprätthållit förbindelserna med både Ukraina, Ryssland, och vägrat att ansluta sig till västerländska sanktioner mot Moskva, samtidigt som de strävar efter att ta rollen som medlare i konflikten. Den turkiske presidenten har meddelats samtal med både Rysslands president Vladimir Putin och hans ukrainska motsvarighet Vladimir Zelensky för att uppmuntra de två parterna att upprätthålla kanaler för dialog och diplomati. Och det här är ju naturligtvis, ja, vad är det här? Vad ska det spelas upp mot? Det får vi se helt enkelt. Och ja, det, vad som ligger i farans riktning börjar ju bli rätt så uppenbart alltså. Och vi har ju sagt då också att det här kommer ju så att säga slå fart också då. Det kommer slå in i form av Ukraina, alltså, men det kommer ju ta en ordentlig fart och hastighet då när ja, den internationella interferensen i det amerikanska presidentvalet 2020 exponeras i ljuset av verkligheten. Och det blir ju lite konsekvenser nu när man säger att vi har alltså internationella interferenser i det här, och det är internationella spelare och på ett globalt plan som har hållit på och varit insyltade i de här sakerna. Mm. Och vad det lämnar den svenska regeringen och svenska företagsintressen, det är ju lite grann skrivet i stjärnorna än så länge alltså. Det lär ju bero på hur mycket man samarbetar, om vi säger som så. Och svensk dumhet lär man ju kunna hävda i rätt så långtgående resonemang här. Jo då, det kommer nog vara. Och den här Greg Phillips, den här valexperten då, som är USAs främsta. Ja. Oh. Han säger att det här är liksom, det är speciellt alltså nu. Men det går inte ens att ta det här nu på en gång, därför att då kommer alla släppa allt fokus. Mm. Och då har vi ändå en hel del, så att säga, förlopp som ändå måste äga rum. För nu kommer det ju komma fram då att i USA så har man använt den här migrationen över södra gränsen för att skapa oreda, man kan ju säga oreda i röstlängderna, men så är det ju alltså. Och i Sverige verkar det ju i analogi med det här då, skulle man kunna säga, för kopplingen till USA tror jag vi inte missar i förhållande till familjen Wallberg i den delen. Vi har gått igenom det just, så jag tror vi försöker komma ihåg det där lite grann. Ja. Och det här med importera röstboskap då, som man säger. Mm. Det här migrationen som vi har i Sverige där. Men det kan ju inte alls vara samma sak. Det kan ju inte vara prylen. För då hade ju Sverigedemokraterna sagt något om det. Såklart. Det hade de ju gjort. Ja. Och det är ju liksom inte, då hade man ju sagt att vi kanske inte ska hålla på så mycket och skapa konflikter ute i. Nej. Jag vet inte. Nej, men man kanske var så smarta som man lät bli, för man hade ingen chans. Och sen så. Ja. Mm. Ja. Och så tänkte man glatt överraska. Mm. Men hur kommer det som alla de här ministrarna som har svenska pass egentligen? Som kommer från andra länder. Man hade inte kunnat leda folk på, inte en enda tanke man kunde sätta dem på spår i. Nej. Ingenting. Mm. Ja. Mm. Och som sagt, det här med skuldmättnad, det är väl vad den är ändå, tror jag. Det kanske man ska tänka lite på också, och det har vi inte hört så mycket om. Och som sagt, någon får gärna förklara exakt hur det nu görs när andra än de gamla vanliga på 8C kontrollerar den djupa staten. Som sagt, vi blir väldigt tacksamma då. Det ska bli fint att höra. Mm. Och varför tycker då
vi att det är okej att ta bort de här som håller på och tjattra för mycket om det här. Jo, det är därför att vi befinner oss i ett läge eller vid en tidpunkt där vi måste så att säga kraftsamla för utvecklingens skull framåt i den delen. Men visst, alltså, kom bara med den här förklaringen så ska vi absolut, och kom inte med hänvisning till någon jävla 3 timmars film eller läsa 18 böcker nu, va? Och så konstaterar vi efter, det stod fan ingenting med böckerna eller filmen var värdelös. Kom nu med egna argument i sak och korta ner det här så det åtminstone går att få överskådligt. Peka på punkter som absolut gäller, alltså. Och inget jävla dravel från alternativrörelsen hit eller dit heller. Det, så att säga, det finns sakliga grunder, det finns öppna källor och allting. Så det är bara att korstabulera fram det här. Och det är ju oerhört konstigt att ingen har lyckats göra det ännu, om det nu är så. Som en del påstår. Tack och lov allt färre, om vi säger som så. Det får ju finnas gränser på dumheten, liksom. Jaha. Och EU kommer att... ja, jag vet inte. Har vi sagt det någon gång kanske? Enigheten som EU visade efter att Ryssland inledde sin offensiv i Ukraina började smula sönder, sa Tysklands ekonomiminister Robert Habeck på söndagen igår. Alltså. Varningen kommer inför blockets toppmöte för att diskutera ett nytt sanktionspaket mot Moskva och ett potentiellt oljeembargo. Efter Rysslands attack mot Ukraina såg vi vad som kan hända när Europa står enat. Med tanke på att på toppmötet imorgon, alltså idag, får vi hoppas att det fortsätter så här. Men det börjar redan smula sönder och smula sönder igen, sa Habeck på en presskonferens igår. EU har kämpat för att komma överens om att införa oljeembargot mot Ryssland med flera medlemsländer som uttrycker oro för att åtgärden skulle bli ödesdiger för deras ekonomier. Ungern, som tar emot det mesta av sin olja från Ryssland, har varit den mest framträdande motståndet till embargot och jämför den potentiella effekten av ett fullständigt förbud med en atombomb, passande nog. Och liknande farhågor över embargot har framförts av andra stater också, nämligen Tjeckien och Slovakien. Och ja, det är ju liksom... tidigare i veckan gav EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen alltså, en förklaring till varför EU fortfarande fortsätter att köpa rysk olja. EU kommer inte godkänna ett fullständigt ryskt oljeembargo. Om vi helt omedelbart från och med idag skulle stänga av den ryska oljan, skulle Rysslands president Vladimir Putin kanske kunna ta oljan som han inte säljer till EU till världsmarknaden, när priserna kommer att stiga, när han då i så fall ökar utbudet på marknaden. Okej. Okay. Ja, och sälja oljan för mer pengar, alltså. Det skulle fylla på hans krigskassor, alltså, säger von Leyen i en intervju med MSNBC. EU-diplomaterna har enligt uppgift då försökt att komma på en kompromisslösning på dödläget för sanktionerna, vilket kickstartat embargot med att förbjuda leveranser av rysk olja till sjöss, samtidigt som de undantar rörledningar från potentiella restriktionerna. Försöket har dock tydligen misslyckats och EU-länderna är nu inställda på att försöka komma överens om restriktioner under toppmötet som är planerat till måndag och tisdag idag och imorgon då. Och som sagt, hur det ska gå för det här EU-projektet som är ett CIA-projekt, det tror jag vi har uttryckt det tydligt nog om faktiskt. Jag vet inte. Det verkar som att de här EU, NATO och Israel verkar... Ja. Nej, men det verkar väl så. Det är lite trevligt. Och då undrar man ju kanske då i det här ljuset av det här, kan bli skandinaviska teatern, alltså scenen för ett globalt scare event, alltså falsk flagga. För att skrämma skiten ur befolkningen, alltså. Alltså som ger insikt om den verkliga innebörden av atomvapnet. Ja, det börjar peka mer och mer på det, alltså. Det liksom ligger i farans riktning. Vi säger inte att det blir så, men det kommer att fler indikationer på att någon har tagit sikte i den delen. Och här uppe till mig bakom höger, till er vänsterkant, alltså, så står en bok av en Harry Winter, alltså. Och den här heter Operation Garbo. Och det där är en speciell grej. Det här 80-talshistoria, alltså.
och Bosse Hugemark skrev den, och så kom det till en som kanske inte bara kom till, den kanske var med lite från början, men den klev väl fram då i det här, och för det kanske inte var så lämpligt att kliva fram från början, kan det vara så också. Ja, det var han där med som beskrev det här med hamnarna på Rådmansöland där och, ja, och broarna. Det var en sån, inte prostituerad, en prostituerad utan fungerande underliv, var inte så mycket att ha liksom. Nej. Inför bataljoner och förfärade släktingar till soldaterna. Ja. Konstigt det där alltså. Men det var ju någonting med den där figuren, alltså Stellan Boyerud alltså. Han skrev ju en annan bok också. Soldaten under 13 fanor handlar om Ivar Thor Grey. Ja, det var ju konstigt. Det var ju han som satt hemma hos Astrid Lindgren och berättade skrönor alltså. Vad konstigt. Och sen kom ju den här vildkaninen, har jag precis med vildräng där. Mm. Oklippta gräsmattan. Ja. Det var konstigt. Konstigt. Har de inte Archer på Gotland nu också, minns han? Mm. Det här är lite märkligt alltså. Mm. Ja, men det är kanske som det är, och det är kanske nödvändigt. Vem vet alltså. Det är som det är nu. Och så att säga, vi får ju göra det bästa möjliga av situationen och upplysa våra medmänniskor. Och det kommer inte bli någon atomvinter och så vidare i det här. Alltså. Och, men möjligen är det så att man gör den bedömningen att den svenska befolkningen är inte värd någonting annat än att lära sig the hard way. Alltså den verkliga meningen av lidande, som en gång Vladimir Putin uttryckte sig om i de här sammanhangen. Mm. När det gällde förrädare. Möjligen skulle man ju kunna uppfatta den djupa staten som förrädare mot den svenska befolkningen. Mm. Och vi har ju liksom inte förmått hindra det här från att spridas i omvärlden. Det har vi inte gjort. Nej. Mm. Och det är ju kanske lite dumt det där alltså. Ja, lite nukleär aska har väl ingen bankverksamhet dött av, säger någon Håkan Åkerdal lite snusförnuftigt. Kan ju dra det som man vill. Så är det ju naturligtvis, det ska man inte heller sticka under stol med. Men cirklarna sluts i alla fall, och det lär vara ett i till utslutande delar och främst ett psykologiskt event i det här alltså. Det tror jag vi kan vara i alla fall eniga om. Och det är ju kanske skönt att veta. Och det här med att bli känslostyrd, det är liksom inget nödvändigt plus alltså. Så det är väl lite av kvintessensen i resonemanget alltså. Och vem vet, det kanske är epicentrum i Norrström alltså. För regnade på City of London, så droppar det ut i Norrström, alltså som Karl Gerhard sa, det kan ju vara så. Mm. Och sen gick det här över styr alltså. Mm. Det var ju City en gång alltså. Och det var nog Rothschild en gång. Kanske till och med var så att det var väldigt, väldigt mycket makt så där, och ensam på banan, så kan det också ha varit. Men det hjälper inte i det här när man så att säga har pilbåg och sen börjar de andra komma med Gatling Guns alltså, eller kulsprutor. Det går dåligt alltså, jättedåligt. Det blir inget bra alltså. Och som sagt, slutpläderingarna är klara och det väntas alltså dom i det här Sassman-caset alltså då. Och ja, det spelar ju knappt någon roll egentligen. Blir han fälld så är det ju, så jag säger, rätt mycket som sätter fart direkt alltså. Mm. Och eller så att säga, påföljderna kan man inte förvänta sig bli så stora. Det är nog inte meningen heller i den delen. Utan det ska nog fortfarande jagas en hel del individer i det amerikanska rättssystemet. Det är inte bara det svenska rättssystemet som är genomkorrumperat.
Så är det ju inte. Vi har ju ingen konstitution som amerikanerna har. Så vi sitter naturligtvis bra mycket sämre till. Alltså vi har ingen som har tänkt till för det allmännas bästa. Att delstaterna är lagstiftande och sådär. Och den federala myndigheten är liksom ingenting som egentligen gör något annat än exekvera det som är övergripande då. Mm. Sådär, alltså, men de ska inte lägga sig i delstaternas lagstiftande verksamhet. Sådär. Jaha, och i journalistikens ömma värld då, där man kan se den här rubriksättningsbarometern dagligen nu, och för den här agendasättande journalistiken, så ser vi då att källor anger då att missnöjet med Putin pyr i Kreml till exempel. Frustrationen uppges växa både hos dem som är för och emot kriget. Expert säger så här, att en annan artikel då, missvisande tro att Ukraina håller på att vinna, och det måste ju gå lite dit också. Samtal med Sverige inte på en önskad nivå, säger Erdogan då, och Lavrov förnekar rykten om att Putin är sjuk. Vi börjar ju kunna se en viss kursändring även i rubriksättningarna nu, alltså signalvärdet är lite annorlunda. För väldigt många människor så är det ju så att man läser ju bara rubrikerna, och de läser bara rubriken och sen får det stanna med det då. I det här, så rubriksättningarna är oerhört viktiga alltså. Och ja, det är så. Ja, ett parti med sin huvudfråga som behandlas på en världskonferens i landet, alltså det är miljökonferens den här veckan i Sverige och i Stockholm då, i landets huvudstad, som har knappt mätbart förtroende hos väljarna. Det gäller Miljöpartiet alltså, ja, det kan ju bara handla om Sverige, och makten är ju då framförallt det som gäller i egennyttans tecken givetvis. Alltså, de har ju liksom inte kommit på det här med regleringen av älvarna riktigt, de har inte greppat det där riktigt med vindkraftens verkliga effekter och så vidare, och det här med kärnkraften, det verkar ju inte heller ha gått hem riktigt. Så frågan är, vad egentligen har de där hållit på med och vilket syfte? Jag menar, kunde man köra de här små modulära reaktorerna, så skulle ju naturligtvis väldigt mycket förändras, och dessutom skulle då utbudet på oljemarknaden ökar och dramatiskt, och priset skulle falla. Det är så alltså. Man skulle få fler enheter olja per valutaenhet i så fall. Inte tvärtom som man trodde tidigare här uppe. Eller det där är Ursula von Leyen där alltså. Det är konstigt det där alltså. Hur flagrant man chansar så att säga på att folk bryr sig inte om att tänka och se efter. Nu säger de det rakt ut alltså. Ljuger rakt ut. Det är bara så. Det är liksom inget annat. Mm. Jaha. Och jag vet inte vad man får säga som Miljöpartiets situation. Hur mycket valfusk har det funnits här egentligen? Hur mycket har det här liksom i röstlängderna blivit manipulerat i Sverige? För är det så att det här har manipulerats så in i helvete i USA, så kan vi vara helt säkra på att det kan inte ha gjorts utan medverkan av operatörerna och telekominfrastrukturen. I så fall så behöver vi inte söka så särskilt länge för än dess att vi så att säga finner på samma problematik i det här landet. Och valmyndigheten, skulle någon ha kommit på den briljanta idén att korrumpera den och kontrollera den? Kanske, möjligen. Där har vi lite av skillnaden i det här i USA. Där måste man givetvis gå och rösta i det här mellanvalet som nu kommer. Det är helt självklart att man måste göra det. Men vi har ju liksom inte samma, om vi kallar det som så, framträdande kampanjande för att rätta till valprocessen i Sverige. Den har ju liksom inte kommit upp än, den frågan. Det är ju så. Och om den ska komma upp, så bör den ju i sådana fall komma upp rätt långt, eller god tid i vart fall, till i förhållande till valet, alltså den 9/11 då. Ja, i det här fallet. Mm. Det är passande i år också. Ja, krig mot terrorismen, och så går vi bak ända till Gustav Oskar i tiden med skapande av sunnisekteristisk extremism och så vidare.
Det är inte fantastiskt egentligen det här. Verkar liksom som det sitter ihop på något jävla vis. Och det verkar Recep Tayyip Erdogan. Den här bilden alltså med de här fyra lirarna. Och den där globen alltså. Fan, det verkar ändå ligga något i det där tror jag. Men det kan vara fel. Det kan vara helt fel. Vi kan ha skjutit bort oss totalt. Ja, kanske det. Det lär ju visa sig i så fall. Ja, och som sagt, på temat troll som vill prata om annat än Investor och så, och så Bidens verksamhet och vad samröret med Ukraina alltså i det här, det är ju lite konstigt alltså, och då måste det finnas även på lägre nivå de här som upprätthåller den här kulissen för att folkbildningsprojektets dramaturgi ska få liksom en levande optik och karaktär. Det måste fortfarande finnas de som skriver vilka jävla idiotgrejer som helst alltså, då finns det en Teresa Kyrsler på Svenska Dagbladet som har fått den rätt så otacksamma uppgiften att framstå som, jag vet inte vad man ska kalla det för, och ja. Det är ju, nu är det synd alltså om alla de här som har hållit med Putin då i olika sammanhang. Det håller på att gå helt åt helvete för dem alltså. Och vad ska man säga? Alltså, Putinkramarna kravlar i stoftet alltså. Teresa Kyrsler i Svenska Dagbladet. Och jag vet inte hur egentligen man ska lägga så mycket tid på det. Man kan ju konstatera då i alla fall att behöva skriva sånt nu. Det pekar ju kanske inte på att man har presterat en i ögonfallande moralisk storhet tidigare då. Det verkar, eller också har man ju verkligen gjort det och kommer att bli försvarad för det också i så fall. Men så här rakt av bara så kan vi ju i alla fall konstatera att det ser nog nästan ut som att man ligger lite dåligt till i det här läget. Vill jag nog påstå. Omvärlden kommer i alla fall uppfatta den vederbörande ganska snart som tämligen lättfotad i den moraliska meningen om man säger så, och i det praktiska handlaget jämfört med i förhållande till vad man uttrycker då i medierna som man jobbar i. Ja, sådär. Och jag vet inte, det är liksom trist att konstatera att det ska behöva vara så jävla illa, men ja, Putin har hållit sig med vänner från underhållningsbranschen som den franska skådespelaren Gérard Depardieu och den amerikanska actionfilmhjälten Steven Seagal. Alltså, Depardieu blev hedersmedborgare i Ryssland för ett decennium sedan och har setts både dinera och sjunga tillsammans med Putin på extravaganta societetsfester i Moskva. Nu har han varit snabb med att fördöma kriget och understryka att hans varma känslor för Ryssland framförallt har med kulturprofiler som Dostojevskij, Tolstoj och Gogol, Tchaikovsky och Prokofjev att göra, inte Putin. Ja, och det kan man väl kanske tänka sig att Depardieu är lite sådär. Steven Seagal däremot, han stödjer fortfarande sin vän och firar sin 70-årsdag förra månaden i Moskva. På festen var flera av presidentens närmaste, bland annat chefredaktören för Kremls propagandakanal Russia Today, Margareta Simonyan. Och så vidare, var bland gästerna i det här. Och ja, vad ska vi säga, det går ju liksom inte att ta miste på vad det här håller på att handla om. EUs sönderfall i den meningen då, vad de här supportrarna då, om vi nu leker med tankarna att det är faktiskt så att Vladimir Putin vet vad han håller på med, västerländska medier förmedlar en bild av verkligheten som stämmer väldigt dåligt med vad som faktiskt gäller. Ja, men då är det väl som det är kanske i vad som kommer. Då blir väl inte det här med EU så där jättebra, eller möjligtvis kan man ju se det så här också då. Man kan ha kvar EU i sin nuvarande tappning då, fast använda den på ett helt annat sätt skulle man ju kunna tänka sig då också. Men då är ju som sagt inte tappningen riktigt samma sak. Då ska det användas omvänt istället. Ja. För att understödja de krafter i respektive länder som faktiskt håller sig med en verksamhet som handlar om att beskriva verkligheten. Så skulle man kunna säga också. Och som övergripande organisation så är den som allt ledarskap borde vara, eller ledarskap egentligen är till sin funktion och karaktär, själveliminerande. En ledare skapar ledare. Till slut man skapar så mycket ledare så behövs inte längre.
om EU i akt och mening var någonting annat än vad det är idag, så att säga. Men om det verkligen vore, då skulle det inom en kort tid, eller i alla fall inte oöverskådlig tid, göra sig själv onödigt. Det skulle vara någonting som skapar kommunikationskanaler länder emellan. Det skulle inte vara en övergripande förvaltning som ja, växte och växte och växte och bara blev större och större och större, mer och mer giriga människor. Nej, det skulle inte vara. Det är ju konstigt att det är så svårt att förstå det här enkla. Det är samma med ledarskap. Vi ska ha ett land, vi ska inte ha någon ledning. Men lycka till då. Men eller hur? Alla blir snälla från måndag till tisdag liksom. Det är den här höjningen, dimensionshöjningen där liksom. Alla fattar allting på. Nej, så kommer det inte att bli. Det är helt säkert att det kommer finnas grisiga jävlar kvar. Det har alltid funnits det. Det kommer alltid krigsherrar, de som är bättre på att bilda liga än andra. Och de kommer alltid köra över. Det kommer inte funka. Vi bör inte skrota polisen det första vi gör. För det kommer någonting annat istället i så fall. Det är helt säkert. Mm. Men målsättningen måste vara att eliminera, göra sig själv obehövlig som ledare. Att göra så att andra kan leda sig själva. Alltså ledning till upplysning, till vidare ledning och upplysning. Det här är ju inte exakt jättesvårt alltså. Men man måste komma ihåg det hela tiden. Det är ju det. Vad det är för någonting. Ja, så kan vi ju säga. Det är ju lite speciellt. Och som sagt, det här NATOs omdaning och slutet på nuvarande EU har vi sagt i något decennium eller ett par stycken kanske. Till och med. Ja, The Aspes Moment. Alltså det är en hojklubb i Jordbro i Stockholm. Och det heter All skit på ett ställe. Och det var till och med någon som la upp en tröja. Och tro mig, jag har tagit vara på den bilden. Oerhört bra alltså. Och som sagt, de här SMR:erna kommer ju kunna sänka efterfrågan på kolväten och därmed drivmedelspriserna, win-win för miljön med andra ord. Och det handlar om larmet, alltså det är väldigt allvarligt läge för elförsörjningen då i dagens industri. Och Karlshamnsverket är den sista livlina för elförsörjningen, den går ju alltså på olja då i det här sammanhanget. Och det är ju inte någon liten del globalt sett. Som handlar om så att säga kolvätedrivna kraftverk. Det är ju jättestort helt enkelt. Mm. Och det där har inte vi någon riktig uppfattning om här i Sverige som det verkar. Och någonstans så är det ju så här att vi är ju en väldigt liten del av den globala ekonomin. Och vad vi pysslar med eller inte pysslar med här i de här sammanhangen. Det har ändå någon form av begränsad inverkan på omvärlden. Det måste man också ha klart för sig. Så är det egentligen ens politiskt trovärdigt att hålla på med det här? Är det rätt väg att gå? Att gå runt här och eller så att påstå att man föregår med gott exempel? Jag vet inte. Beundrar de oss så mycket då menar jag? Eller så att de är avundsjuka på vår livsstil ungefär som Sovjetunionen var. Och det var det som var själva anledningen till att de skulle iscensätta invasioner och sådär. Eller genomföra invasioner. Jag vet inte om det där är riktigt jävla trovärdigt eller om det är helt larvigt. Det är lite mer oklart för mig om man ska vara ärlig. Ja. Jag vet inte. Konstigt det där. Och ja, vad ska vi säga? Vi har väl lite att ta i den här delen. Och det här är alltså Sveriges största reservkraftverk alltså. Och han har fått en allt viktigare roll för att trygga elförsörjningen de senaste dryga året. Och det här har man då tagit upp flera gånger i Dagens Industri, alltså under glada tillrop naturligtvis. Tycker det är roligt att behöva berätta det här. Och att det mer än 50 år gamla oljeeldade kraftverket plötsligt hade varit igång så mycket väckte stor medial uppmärksamhet. Det har även skapat politisk debatt, inte minst av klimatskäl, eftersom förbränningen av fossil olja släpper ut stora mängder koldioxid. Alltså. Och ja, nu får vi ta en sak i taget. Alltså man får ta den här elefanten i delar helt enkelt. Och det farliga med koldioxiden är som det är då, naturligtvis. Och ja... Det blir bara mer det här för det här Karlshamnsverket och det ägs av det tyska kraftbolaget Uniper som i sin tur kontrolleras av den finska energijätten Fort,
Fortum då. Och Fortum kan ju vara så att man kanske inte ser det så mycket egentligen, men det är naturligtvis Finland som styr det här. För Finland har ju bestämt allting ända till, ja, sen Bo Jonssons gripdagar redan då. De sa att Bosse får vara trädgårdsmästare här åt oss alltså. Mm. Ja, men lite så va, kan man väl säga. För vår del är det här dubbelbottnat, säger den här Henrik Svensson. Och å ena sidan är vi stolta över att kunna bidra till att trygga elförsörjningen. Men med tanke på allvarliga konsekvenserna blir av större störningar i elförsörjningen. Men samtidigt är vi väldigt bekymrade eftersom vår ökade produktion är ett symptom på att elsystemet inte är i gott skick alltså. Och det är främst självdestruktiva politiska beslut. Alltså man på något vis gör han gällande här alltså att det... Man försämrar alltså utgångsläget. Det måste ju vara det som är det här självdestruktiva ändå. Det måste ju vara så man kan tolka det. Och det verkar vara en absolut grej alltså då. Självdestruktivt, det är någonting dåligt låter som. Det är någonting förstörande av sig själv alltså. I det här alltså, ja. Det började med den framtvingade nedläggningen av Barsebäck, men situationen blev riktigt allvarlig först efter stängningen av de två reaktorerna i Ringhals, där ju bland annat höjningen av effektskatten bidrog till avvecklingsbesluten, säger Henrik Svensson. Men hur kan det vara så att statligt drivna verksamheter drabbas av det här? Det är ju jättekonstigt. Alltså, vad ska syftet med energiproduktionen vara egentligen? I akt och mening. Miljöeffekterna bärs av samhället så. Nyttoeffekterna ska tillfalla. Är det här svårt? Jag vet inte. Men många tycker om att göra det här till någonting annat. Ungefär lite som bankprosa kanske. Ja, jag vet inte. Sådär ja. Mm. Och för att lösa den bristfälliga elförsörjningen i södra Sverige krävs nu främst politiska beslut, hävdar den här då. För att prata klarspråk så måste politikerna kliva ut ur sandlådan och fatta långsiktiga beslut som stärker elförsörjningen utifrån rent fysiska och systemtekniska behov. Och det är väldigt bråttom med tanke på att det tar lång tid att få ny elkapacitet på plats. Ja, jag vet inte, ja. Det där är ju väldigt konstigt alltså. Och... Ja, det är ju lite speciellt alltså. Det är ju lite konstigt att det kan bli så här. Men hur ska vi få människor att förstå det här då? Ja, det gäller att ta de pedagogiska vinklar som passar i varje enskild situation till varje given individ. Det är ju det som måste till. Och då är det som jag sagt tidigare, hur tråkigt det än är för er så kan inte jag göra det. Med alla människor. Jag kan inte ha enskilda samtal med hela befolkningen. Det kommer inte att fungera. Och jag tröttnar på vägen helt garanterat. Och faller död ner eller något sånt där. Och det skulle många säkert uppskatta. Men så roligt ska vi inte ha det helt enkelt. Nu ser vi till att skaffa fler ledare som hjälper till med det här. Och där fyller ni en central roll nu, vill jag påstå. Det är bara att stå på nu alltså. Jaha. Jag ställer i en tråd, ställer en retoriska fråga, vem är Harry Winter? Det alltså handlar uppe med Operation Garbo. Och det här handlar alltså om, ja, vad ska man säga, vad som kommer i det här. Det är, ja, stora grejer alltså. Det är folk med realism i blodet som det här kommer kräva. Folk som inte är blyga för att ställa sig upp. Folk som inte är rädda för sig själva och sina egna känslogrunder och värderingar. Folk som så att säga kan ta en smäll och gå vidare i det här. Resa sig upp och gå vidare. Det är speciellt. Jaha, och det har varit val i Colombia. Det är ju ett Ericsson-näste som man får väl... Ja, TikTok då, man säger då i rubriken så här, skrällen, favoriten ställs mot kungen av TikTok. Men i texten där så har man kommit lite på snäden där, så det är tick-tick ja, istället. Och då får man nästan idé att det är kungen av taktik istället som det här handlar om. Jag vet inte. Det verkar bli snett där. Verkar någon man vill peka på, kanske i signalvärdet då, att det här med stavningen kan vara viktigt också. Annars blir det helt olika innebörd och värdeladdning i det här. Opinionsbildningseffekten blir jävligt konstig alltså. Mm.
Tänker man på sånt här överhuvudtaget? Med stavning, eller bara skriver man? Det är ingen som korrekturläser längre. Vad förr i tiden? När det fanns sättare då, så jobbigt. Nu när det är inte ett dugg jobbigt så slutar man att göra det. Man har inte ens rättstavningsprogram. Nej, precis. Det är ju det alltså. Ja, som sagt, det är miljökonferens i Stockholm och lugn som ledstjärna i konvergensens tidvarv exponeras i och med detta alltså. Och som sagt, join world leaders and climate experts on juni den 3, when we broadcast live directly from Stockholm plus 50, a critical climate action event. Och det är naturligtvis Bryggbörje som är i farten här alltså. Och han börjar ju bli mjuk i höftböjarna nu, antar jag. Han har stått så där rätt länge faktiskt. Och ja, han håller ju för det alltså. Han är inte så mycket vattenskallad av blod i huvudet i alla fall. Sådär alltså. Men som sagt, bribe, cheat and steal and worse då for the climate. Det är väl vad Börje kan bidra med i de här sammanhanget. Sen så kommer det här från organisationen ICAN då. En av sju stockholmare kommer att dö eller skadas av ett medelstort kärnvapen om det släpps över Stockholm. Ja, ta del av hela rapporten och så vidare i det här. Och ny rapport då. Ett medelstort kärnvapen skulle räcka för att slå ut hela Stockholm. Och det är lite grann det här. Varför kommer den här typen av signalvärden nu? Just i det här läget. Det börjar lukta kornikopia skit alltså. Ymnighetszonen. Det är ingen jävla kattlar nu. Det är inte det, kan jag tala om för er. Det är precis tvärtom alltså. Mm. Är det ingen stridslur där alltså? Nej. Det där är speciellt alltså. Ja. Och då kommer naturligtvis någon jävla numerolog och börjar säga, kolla här nu, det stämmer och räknar och räknar och räknar. Men det här med siffror alltså, då går det att beskriva tillvaron och siffror utan ord alltså i övrigt? Är det en bra väg alltså? Går det att beskriva någonting abstrakt med siffror på det viset? Mm. Jag vet inte. Går det att beskriva känslor med siffror? Mm. I absoluta termer. Ja, för en människa kanske, men inte för två. Ja, de lär inte beskriva samma sak. Mm. Ja, ja. Som sagt, Turkiets president Recep Tayyip Erdogan, han tycker att SVT sände en intervju med PYDs ledare Salih Muslim med så att säga, det lätt klingande namnet i sammanhanget. Samtidigt som det pågick NATO-samtal mellan Sverige, Finland och Turkiet, och det tyckte han var så där helt enkelt. Han sa att intervjun i svensk statstelevision är ett bevis på att Sverige inte tar samtalen mellan länderna på allvar. Jag tycker det är anmärkningsvärt och förvånande att en statschef har synpunkter på en oberoende nyhetsredaktionsval av intervjupersoner, säger SVT Nyheters ansvariga utgivare Charlotta Friborg. Och Charlotta menar då kanske att ja, skattebetald kontrollerad media kanske hon menar då, och för oberoende har väl liksom, de hade ju ett utbildningsdirektiv redan under Gunnar Strängs dagar alltså, så det, och det var väl som alla andra direktiv som ställs i de här sammanhangen, det var ju någon form av avgränsningar inblandade i det här. Det var inte som hon säger då, oberoende och sådär, det tror jag inte så mycket på faktiskt. Och, men faktum är att vi har ju en poäng här av Hermansson alltså, som faktiskt finner det här ganska väl alltså, den där Charlotta alltså. Hon har osedvanligt onda ögon alltså. Det måste jag säga. Och hennes yttre attribut i övrigt kanske möjligen lämnar det övrigt. Jag önskar mig väl lämna det utan kommentarer då. Men de där ögonen, för det är ju gängse praxis i ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier att kommentera då på statschefer och annat alltså. Och då måste man kunna göra det på någon form av nyhetsansvarig. Alltså måste man ju verkligen kunna konstatera. Det var ju fruktansvärt onda ögon helt enkelt. Ja, om vi ska krypa ner på den nivån alltså. Men jag vet inte. Det är lite som det. Men man får skylla sig själv om man säger sådär. Och ja, det är jävligt oberoende helt enkelt. Det måste man ju säga, det där. Hela saken alltså.
Jaha, och vi får väl hoppas åtminstone då att ja, det blir lite lättare med olika saker vad det lider, men nu står vi nog inför en ganska så stor sammandragning, alltså en kontraktion i det här. Nu ska så att säga musklerna spännas så att det i princip gränsar till kramp alltså i det här. Nu är det megakontraktion som gäller alltså. Och det blir ju inte mycket dummare då i det här läget när George Soros säger att han arbetar med Biden som var mycket djupt involverad i de här grejerna i Ukraina. Och vad ska vi säga egentligen? När George Soros säger det själv då och det här ligger upplagt på nätet. Och då känns det ju som att det är lite märkligt. Och George Soros, han känns inte riktigt rapp alltså i tanken. Det gör han inte. Mm. Han måste ju kunna sjunga ut. Han vet någonting om Open Society Global. Han känner förmodligen till den här Daniel Sachs. Alltså som var en syrra där. Alltså. Det skulle han kunna göra. Alltså. Jag tror han känner till lite om telefoner och sånt också. Han verkar inte överdrivet respektfull mot underlivsporslinet. Och underlivsporslinet tycks ju ha sprungit ärenden åt familjen Wallenberg sedan väldigt lång tid tillbaka. Alltså ända bakom 70. I talet till och med alltså. Oj, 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 oj. Det verkar inte klokt det där. Alltså. Men George Soros, han är äldre i gården då så att säga. Kan man väl misstänka. Eller säga det är han ju alltså. Mm. I alla fall, troligtvis är han det. Ja. Han sprang väl runt där i Ungern och höll på med någonting också. Det var inte ariseringsprocessen han inblandade den kanske. Kanske må jag. Mm. Jag tänker om det där kommer fram med Raoul Wallenberg och det visar sig att det är någonting helt annat än vad som har förespeglats. Det skulle inte bli så bra för Israel. Tror jag inte. Kanske de vet det. Kanske de hjälper till. I alla fall de delar som alltid har bestämt i Israel. De som enligt Benjamin Netanyahu kallas för den djupa staten. Det är detsamma förresten som Erdogan pratar om. Mm. Just det. Det kommer vi tillbaka till också. Det verkar vara så. Alltså. Det där gänget som har bestämt i Israel har alltid funnits i Turkiet. Det tycks ju båda vara eniga om. Det säger då Recep Tayyip Erdogan i tal 2007. Och det har ju Benjamin Netanyahu sagt för inte allt för lång tid sedan. Så här i modern tid alltså. Ja. Är inte det konstigt? Den verkar finnas på flera platser. Men och de verkar ha samma telefonoperatör också dessutom. Jaha. Ja. Konstigt det där. Ja. Det var någonting med det där. Och de muter också där som... Kan Netanyahu ha... Jaha. Det kanske han har, ja. Så kan det ju vara. Jag vet ju inte. Det måste ju finnas skådisar också som sagt. Några måste ju spela. Alla kan inte vara som den här Teresa Kyschler. Men man vet ju inte. Det där är riktigt dumt alltså. Det är riktigt. Det är nästan Jens Akerstandard på det där alltså. Mm. Hon för detta presstaleskvinnan för Vita huset där. Rödfräsen där. Mm. Ja, man vet inte. Bill Burr, han verkar ha repat mod igen alltså. Kan det vara så? Att han också spelar teater i det här? Ja. Kanske det man alltid har vetat hur djupt man måste gå i det här minst. Och då var det spelet väl inom ramen för det som måste göras. Jaha, kan det vara så kanske? Ja, det kan vara strategiskt planerat så på lång sikt alltså. Ja, inte bara det som fanns precis på näsan. Men det kan ju vara så, men det vet man ju inte riktigt. Och som sagt, Joe Biden var då väldigt djupt involverad i Ukraina enligt Jürgen Schwartz eller George Soros alltså, som är mentalt lite hängig just nu. Mm. Kan det vara så att han har börjat snacka också? Mm. Man vet ju aldrig. Han kanske känner till någon kvantumfonder. Kvantumdatorer rent utav. Man vet ju aldrig det. Som sagt, Finland i fokus.
De vann ju hockey-VM, ja, ska man säga. Och det här är lite speciellt. Och Nokias ja, verkställande där, och han heter Pekka Lundmark. Han Lindmark heter väl våran i alla fall då. Mm. Ja, och han tycker då att det här med smartphones kommer ju inte att finnas. Vi ska operera in alltihop i kroppen alltså. Och bli biorobotar. Mm. Det är lite over the top det där nästan, är det inte det? Vad är det för något signalvärde på det? Vad kommer folk att bli reaktionen, konsekvensen? Jag vet inte faktiskt. Det får man tolka lite som man vill. ÖB, han är i alla fall klar nu i en fråga att det är oklart vilken hjälp som Sverige kan få i och med det här ansökan om medlemskap i NATO. Och det får man väl se som signifikativt i det här läget. Vad ska det bli av det här alltså? Och det kan ju vara så här att vi har, så att säga, för vårt vidkommande ett rätt så skarpt läge. Det är en hypotes som man måste ha med sig i det här. Det handlar ju om det allmänna medvetna medvetandet. Och någon kommer ju göra en bedömning av vilka effekter krävs för att skapa den värdeladdning, det signalvärde som ger tillräckliga opinionsbildningsmässiga effekter i den, eller i det fall att vi inte har kommit tillräckligt långt när resten av världen bedöms ha kommit tillräckligt långt. Och det är det jag har sagt vid några miljarder tillfällen här nu, att det gäller ju att vi visar liksom att vi är värda vårt salt i det här. Så vi har ju liksom någon form av tidspress i den meningen. Man kan väl säga så här, att är det så att vi inte begriper någonting annat, kanske det behövs festmissiv med farlig dramatik helt enkelt, alltså riktigt ordentligt så alltså. Och då kanske vi till och med står vid det här exemplet då, nu ska det skrämmas skiten ur befolkningen och nu ska de liksom lära sig att veta hut helt enkelt och inte sitta liksom och gläfsa över hockeymatcher och sånt där skit i det här läget. Nej, det är ju lite så helt enkelt. Och å andra sidan kan vi ju så att säga få en levande och sansad debatt om de sakliga grunder som har förelegat, som vilket i sin tur då kan utgöra fundamentet för en vidare problemformulering. Alltså vad är det vi har för problem egentligen och vad beror de på? Och sen då utifrån den, eller det postulatet då, så kan vi bli lösningsorienterad. Vad är det vi vill åstadkomma för något egentligen i de här sammanhangen? Och det är ju faktiskt mer än viktigt att förstå det här nu. Vi har liksom inte all tid i världen på oss att sitta och såsa, utan vi har den tid vi har och den måste vi förvalta väl. Om inte annat så ur omvärldens perspektiv att de ser att vi faktiskt gör någonting i så motto. Det är viktigt nu alltså. Det är högsta fart som gäller för vårt vidkommande. Kort sagt. Det gäller inte att vila på hanen här nu. Jaha, och Laserturken och Miljöpartiets språkrör Märta Stenevi gör gemensam sak. Alltså vi ska göra kaos med alla som står i vägen för klimatet. Ja, alla som står i vägen för klimatet. Man undrar ju liksom... Nu börjar formuleringarna bli därefter också. Och det är ju för att hjälpa till i det här. Det här vet man naturligtvis om i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, vad som står för dörren. Det har man fullständigt klart för sig. Och jag tror att varken Laserturken eller Märta Stenevi har ju så att säga intellektuell kostym för att göra några större geopolitiska analyser. Så det tror inte jag alltså. Och det får ju bli i det småttiga då. Och nu får man dessutom ja, så att säga, gå med dumstruten på sig också, för säkerhets skull i det här. Och ja, då har det gått långt alltså, det kan vi väl säga. Miljöpartiet meddelar nu alltså att man ämnar göra kaos med motståndare som står i vägen för partiets kamp. Alltså, ja, det är ju lite vad det är nu. Tragiskt helt enkelt. Men nu står vi på alltså. Och
ja, Serbien fortsätter att köpa rysk gas. Det är ju lite passande kanske. Och ja, vi sitter snart i ett läge där svenska politiker kommer att tvingas peka finger åt stort sett alla andra länder. Utom Sverige då naturligtvis. Och parallellt kommer väl då ännu mer om bankerna, det kommer om underrättelsetjänstkollektivet och det kommer om det militärindustriella komplexet såklart alltså. Och de historiska delarna av det här kommer naturligtvis komma upp i en jättestor omfattning. Och det blir ju inte så bra då när man konstaterar att det är vi som har ställt till de här jävla migrationsrörelserna kors och tvärs över hela Latinamerika med de här militärkupperna och i Afrika och så vidare och så vidare och så vidare hela tiden överallt och överallt där finns telefoner lustigt nog också och så finns det dessutom ett jävla Atlas Copco och så finns det ett ABB ovanpå det här. Ja, och de gick vinnande ur alltihopa hela tiden jämt. Och amerikanerna kom aldrig på. Nej, men det kanske har att göra det där med vi läste upp kraven när någon skulle dyka upp där och nu ska jag träffa den och den och den och den därför att. Ja, men det var ju som sagt hemligstämplat då när han privatföretagaren skulle åka över på en liten visit och de i statsförvaltningen fick ställa sig upp på enskild, i enskild ställning på ett ledlinje. Det är ju lite speciellt alltså. LinkedIn gör nu reklam för att regeringskansliet vill anställa en ja, WHO-samordnare. Och jag undrar, ska jag söka? Ja, nej. Jag fick bara det till skickat när här till så. Ja, det är lite speciellt alltså. Är det läge? Ja, det kanske är läge alltså. Det kan man ju säga att det är. För någon form av reformation står för dörren. Det kan man vara helt säker på. Helt säker faktiskt. Ja, vi kan väl säga som så att vänstern har fel av fejknyheter. Jan-Erik Larsson i Svenska Dagbladet. Varför det här är speciellt igår söndag alltså. Och det manar faktiskt till en vidare eftertanke. Och varför det här kommer just nu tror jag vi inte behöver utveckla. Så det räcker med en ironisk hint alltså. Det är nog inte planerat alltså. Kan statliga myndigheter eller lagstiftare motverka att falsk information sprids? Det är en fråga som har fått stor betydelse i amerikansk samhällsdebatt efter att Donald Trump vann presidentvalet 16. En tolkning av hans valseger som sedan man gehör innan den politiska vänstern. Och en hel del dominerande massmedier var att rysk propaganda förklarade att Trump samlade så många väljare i de delstater som avgjorde valet. Och ja, ni ser ju anslaget ungefär var vi är på väg någonstans. Alltså, i slutet av april meddelade det amerikanska regeringsorgan som svarar för hemlandet, alltså Homeland Security, Department of Homeland Security, att man skapade en Disinformation Governance Board med uppdrag att granska och motverka falsk information, alltså sanningsdepartementet. Alltså. En högerprofil skrev på Twitter att han inte förstod hur demokraterna tänkt eftersom det nya regeringsorganet om 2 år kan sortera under en återvald president Donald Trump. Och det får man ju säga stämmer ganska bra. Och möjligen är det ju så här också att det här var alltså ett rent opinionsbildningsstunt just av den anledningen. Kan det vara så? Kan det vara planerat? Kan det vara strategiskt planerat ur ett opinionsbildningsperspektiv? Vem vet alltså? Ja, fan vet alltså. Ja. Redan i mitten av maj hade regeringsorganet avskaffats, det tog inte så lång tid alltså. På grund av kritiken berättar Washington Post en artikel som kritiserade inträffade. Sam Adler Bell i New York Magazine konstaterar att den vänsterliberala besattheten vid desinformation inte hjälper i den pågående idékampen mellan vänster och höger. Ett skäl är, menar han, att regeringsföreträdare alltid, oavsett vem som sitter i Vita huset, är professionella lögnare. Va? Jaha. Ja, ja. De ljuger i den nationella säkerhetens intresse, påstår de. Adler Bell skriver att den vänsterliberala maktsfären genom att fokusera på falsk information har avstått från självkritik. Vänstern har därmed inte sett skälen för väljare att rösta på Donald Trump utan betraktar dem bara som lurade. Josef Bernstein har i en fyllig essä i Harper's Magazine skrivit om den stora industri som skapades kring falska nyheter och fake news då. I den kritik som inte minst riktas mot teknologijättar, techjättar som i USA kallas Big Tech. Den relevanta frågan Bernstein ställer är om allmänheten verkligen är så lättlurad.
Ja, vem vet alltså. Om de kanske börjar genomskåda det här. Var det det som gjorde att Donald Trump kanske vann? Ja, det kan ju vara så också. Mm. Ja, som sagt. Det kan ju vara så. Och ja, i förra månaden arrangerade University of Chicago-konferensen Disinformation and Erosion of Democracy med Barack Obama som huvudtalare. Sam Adler Bell konstaterar syrligt att om man samlar vänsterns ledande företrädare så att de kan bestämma vad som är sant och bör vara tillgängligt för allmänheten, så blir effekten snarare att man illustrerar deras legitimitetskris. Det leder till misstro och cynism snarare än till verkliga lösningar. I ett inlägg i debatten kom i en krönika av Thomas J. Balch i Washington Post. Han presenterar sig själv som en engagerad abortmotståndare och motståndare till Donald Trump. Han instämmer med Elon Musk att Trump inte borde förbjudas att skriva på Twitter. Balch citerar vidare president Thomas Jefferson som slog fast att åsiktsmisstag ska tolereras om det finns möjlighet för kritik av de här alltså. Även den romerske poeten Juvenalis åkallas av Balch i frågan Qui custodiet ipsos? Kustodes, vem vaktar väktarna? Att begränsa fredliga protester och offentlig debatt är att ta en stor risk i en demokrati, alltså i Svenska Dagbladet, bästa lästid igår alltså. Och ja, är det någon som inte förstår vad som är syftet bakom det här och vad det ska leda till och så vidare? En del får repo och så hänga upp sig själva. Och vi ser att alternativmedierna håller på att skräna. Jag berättade tidigare om den här mejllistan. Jag är borttagen från den, men jag får inte vara med längre. Och jag har ju fnissat lite åt det där som det har hållits på där med ja, allt vad de heter, Sitchoff och Bergmark och sådär. Och nu håller på att chattras runt den här Lars Bern då i olika sammanhang. Och det där är ju en riktig soppa alltså. Och man får nog, ja... Det signaleras och det blir osams och så vidare och hit och dit alltså. Det är mycket speciellt det här, och i samband med det här så kommer då den här nya Dagbladet, den här som vi bråkar med om angående med upphovsrätt då. Så det är väl inga genier på det viset, men de har gjort en ganska förtjänstfull kartläggning här som vi kommer tillbaka till alldeles strax, och där man då utlämnar vissa delar som skulle leda vidare till den kända gatuadressen och sådär, så det kanske är därför, vem vet alltså. Och som sagt, från ja 2021 alltså, det kommer alltså någonstans här i slutet på det här året senast, alltså kan vi kanske säga mellanårsvalet då, för säkerhets skull då, ja, eller i alla fall mellan mellanårsvalet och ja 20 januari kan vi säga, att det där är en tid då ja, det kommer sjungas en del svanesånger helt enkelt gällande jallarhorn och kattlalurar och bullhorns och vad vi väljer att kalla dem för. Sådär. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Och frågan är, hur ska det gå om man inte kan läsa papperstidningen på morgnarna för somliga? Ja, det vet inte faktiskt. Vad vi ska göra åt det, det verkar svårt alltså. Sådär alltså. Det verkar knöligt helt enkelt. Ja. Och som sagt, den här utredaren då, Greg Phillips, släpper en bomb alltså, och man upptäcker alltså multinationella spelare och federala myndigheter som är inblandade i det här med valfusket. Och det är liksom inga små saker, det är jättesaker alltså. Och det har med vallängderna, röstlängderna att göra. Och det här är naturligtvis någonting som har manipulerats på global skala. Givetvis. Och det har att göra med de här jävla passen också. Naturligtvis. I det här. Så enkelt är det med den saken. Och därför måste man ha kontroll på Migrationsverket. Då var det någon strul med korruption med Migrationsverket. För det var inte någon som, var inte han där, den där liran också förresten, som av en händelse. Kan han ha haft något att göra med det där? Jag vet inte, fan, kan det vara så illa? Nej, men det kan, då skulle ju någon ha sagt något. Eller? Ja, så, för vi är ju ett humanitär stormakt. Ja. Sådär alltså. Ja, visst. Ja. Och ja,
det där är ju liksom speciellt alltså. Och vi får väl anta att när det här kommer nu, så kommer det i anslutning till en massa andra saker av lika stor, lika omfattande karaktär, fast i andra ämnen. Det här verkar ju vara, gå mot någonting där det inte liknar någonting alltså, som människan har upplevt. Det blir omvälvningar på i stort, eller ja, hart när alla möjliga, eller ur alla möjliga perspektiv. Ja, det blir ju väldigt revolutionerande, kan man säga. Ja. Och den här Catherine Engelbrecht och den här, ja, världens värsta expert på valfusk då, med Greg Phillips. Så ja, det går inte ens att beskriva hur stort det är, säger de. Och det här med 2000 mulor var väl rätt saftigt ändå, får man ju säga. Mm. Och det här med geodata på alla telefonerna och... Ja, för de som har sett på Uppdrag gransknings förtjänstfulla program då, om det här med avlyssningen i Uzbekistan och Gulnara Karimova-historien där. Mm. Ja, det är lite udda det här, nu får man nog fan säga. Jaha. Och det går ju som på räls för Ukraina i kriget alltså. Och Zelensky ser ingen militär lösning på Krim i det här. Och i öst verkar det gå åt helvete också, så jag vet inte. Men enligt Linde så vinner man ju det här alltså. Det är ju så. Men det verkar inte vara riktigt så i fallet på marken alltså. Det verkar gå lite olika. Det divergerar på något vis alltså. Mm. Ja, en viss divergens är det nog alltså. Ja. Ja. Det, så kan det ju bli ibland här i världen. Ja. Och ja, det inrikespolitiska USA med de här skjutningarna och så vidare, det har vi sagt i förbevarten. Men det där är också intellektuellt dött vid det här laget. Och ja, vad ska vi säga? Det är samma om modus operandi hela tiden. Ja, hej och hå. Och enda möjligheten att det där kan existera, det är att det är korrumperat. Ja. Och då är det också arrangerat. Det finns ju liksom inte så mycket annat. Det behöver man inte ens... Ja, behöver inte hålla på och chatta om det. Så. Och nu måste faktiskt till och med en svensk kunna identifiera att det faktiskt tycks pågå någon form av folkbildningskampanj då. Med hjälp av medierna då och motvilligt då. Och att syftet bakom den här folkbildningen inte kan tolkas förut vara det nominella värdet på den signalerade informationen. Alltså värdeladdningen är alltså någonting annat då. Och så kommer vi tillbaka till den här jävla dåren Christopher Steele då. Och han kanske redan är död då, skrev då The Sun, om det var igår eller om det var i förrgår, jag tror det var igår. Och det kan man ju liksom tycka är, ja, det är som det är här nu. Och ja, det här är svenska medier tvungna att köra upp då, av någon anledning, den här dyngan. Mm. Och det är för att framställa sig själva i en mycket mer positiv dager. Eller inte. Ja, vilket kan det vara egentligen? Och tro då att man ska sitta och inte hjälpa till, och när de är tvingade att hjälpa till, ja, det kan man ju säga så här alltså, ja, det är ju liksom, ja, USA nya sanktioner mot Nordkorea, ja, och det här där Kina och Ryssland lägger in veto i FN. Ja. Jag vet inte, har Sverige något med att göra? Och som sagt, det här med Nya Dagbladet att granska sektnätverket och kontrollen över alternativa medier och rörelser, det är ju lite som det är det här. Och de här figurerna som figurerar i de här sammanhangen, de, ja, vad ska vi säga? Vi kan väl säga så här, det är liksom inga ledartyper egentligen. Men det finns en och annan kaserngårdsfyrir för all del, alltså, men det är ju trots allt någon form av befattning. Alltså, det är liksom inte... riktigt på det sättet, och det är inte ledarskap i den meningen eller något annat, det är liksom att åstadkomma en struktur alltså, det är liksom inget naturligt, det är inte två människor som står i varsin blå meck-overall på fotbollsplan och säger följ mig, och vem inger mest förtroende och varför. Ja, vi brukar ta det som exempel med Göran Persson, det är inte så många som följer Göran då kanske, när det kommer fram till det naturliga ledarskapet, så kanske. Han är liksom ingen sån typ. Det är ingen karisma grej sådär. Alltså. Han är
Ja, men så. Men han skulle kanske kunnat bli det ändå, alltså. Ja, men nu är det inte så i alla fall. Det ska vi inte kanske fördjupa oss i det. Och ja, jag vet inte. Vi har ju haft en hel del olika yttringar under det här myset redan. Alltså, som är, det är av ja, större karaktär än någonsin tidigare. Då. Men i Shanghai så kommer man slopa restriktionerna på covid då, och efter 2 månader. Det innebär då att det är ingen risk för, eller man bedömer i vart fall att risken för destabilisering är hanterbar. Den blir inte okontrollerbar alltså. Och ja, det är dags helt enkelt att ta ett nytt steg. Och den här veckan tenderar ju att bli rätt så dramatisk alltså. Och i det här läget då, när Svenska Dagbladet i princip skriver öppet att Elon Musk stöder Donald Trump, då kommer Carl Bildt gläfsande med följande eminenta då uttryck då, och talar om att inte mindre än 12 000 Starlink-terminaler har levererats till Ukraina och gör då det här internet alltså obrytbart alltså. Och ja, det här är ett stort problem i Kina, säger man då enligt Carl Bildt. Och jag är inte säker på att Elon Musks lojaliteter ligger riktigt åt det hållet där Carl Bildt uttrycker att han tror att de ligger. Och ja, ni får väl tolka det lite som ni vill här alltså. Och det är inte alls styrt och kontrollerat. Det finns ingen som helst strategisk planering bakom någonting överhuvudtaget i de här opinionsbildningsinsatserna. Carl Bildt framstår framförallt inte som en komplett idiot just nu. Nej, det gör han inte. Nej, visst. Och jaha. Och det här med Elon Musk alltså. Han sägs ju vara besatt av att bli omtyckt och beundrad, skriver man i Svenska Dagbladet. Och han ger alltså uttryck för känslor av isolering. Alltså det här känslorna hit och dit och den själsliga bildningsnivån på SVTs redaktion alltså. Och ja, det är ju märkligt att man är tvungen att beskriva det här. Man framstår inte som något, ska vi kalla det för, fall av själslig gigantism, eller däremot kan man kalla det för att det är moralisk banditism snarare i så fall då. Ja, det där är lite speciellt alltså. Det blir inte så bra förtroende för den saken alltså. Hyperresistenta bakterier på Antarktis däremot blir det jättebra för, och då kan man väl misstänka att det kanske, ja, som sagt, blir det varmare nu alltså, så kanske de här olika pandemierna sprids i som fan alltså. Ja, man vet ju aldrig alltså. Det är ju så alltså. Ja, och det här blir alltså inte en så mycket mindre dramatisk vecka för ovanlighetens skull. Alltså när den globala klimatrörelsen ska begravas trovärdighetsmässigt här i Stockholm, där den har haft sin uppkomst då. Och vi minns ju då det här med Svante Arrhenius och hans tappra arbeten och så vidare, så vidare, så här. Det är fantastiskt alltså. Det kommer tillbaka hit på något vis alltså. Ja, när samtidigt tanken föds i det allmänna medvetandet om att valfusk då är någonting som är globalt organiserat och utgör en av flera gemensamma nämnare för den konstruerade politiska migrationsfrågan alltså. Och det kan man ju tycka är lite konstigt. Det är en sån grej som man skulle kunna tänka sig att åtminstone något parti hade fört upp då, men eftersom alla är då unisont tysta i den meningen, så kanske man kan misstänka att det beror på någonting då. Man kan misstänka det alltså. Ja, och att den djupa staten finns med som bärande faktor i det här ekvationssystemet idag är äntligen allt mer att betrakta som ett axiom i det allmänna medvetandet. Vad vet egentligen då Xi Jinping, Donald Trump och Recep Tayyip Erdogan och Vladimir Putin om den historiska bakgrund som deras respektive länder befinner sig i? Finns det någon risk, liksom, chans, möjlighet att de faktiskt känner till hur det har förevarit i det här? Och utifrån den utgångspunkten har de tagit sina respektive ställningar, och sen har man koordinerat det här med övriga länder av stor geopolitisk signifikans för att motverka den djupa staten. Kan det vara så? Eller sket man bara i det? Jag vet inte faktiskt. Jag vet inte. Men som sagt, antingen finns den djupa staten och så finns den inte. Och finns den inte, så då är vi ju kompletta idioter. Alltså, det är bara att konstatera det. Och så. Och det får vi ta då helt enkelt. Och ja. Sådär.
Det är ju lite som det är. Alltså, då har vi tagit här historiskt militär kulturanslag då, en gammal artikel på bloggen sådär, och det är lite sådär som det är. Ja, om röstlängderna manipuleras systematiskt i USA, vad gör då detta flyktingfrågan i Sverige till för någonting då, när Sverigedemokraterna faktiskt stiger som muren i den här saken? Ja, det där är ju konstigt alltså. Det är jävligt märkligt alltså. Ja, jag vet inte. Skaffa inte fler barn än ni kan försörja, tycker man ju då numera. Och Eva Nordmark då, inte Eva Nordmark Nilsson utan Eva Nordmark bara, har öppnat nu för att ta bort flerbarnstillägget alltså. Och det framgår i en intervju mellan Nordmark, eller som Aftonbladet gör med Nordmark ska jag säga. Det där är ju lite som det är helt enkelt, och vi får väl hoppas att ja, det ja, jag vet inte. Nu är det lätt att bli lite, ja, som sagt, syrlig här. Men man kan ju fundera på det här med vad har det här med röstimport att göra? Alltså valfusket i USA kanske. Ja, om vi inte skaffar fler, vi behöver mer människor, men vi ska inte skaffa fler om vi kan försörja. Vi befinner oss i stagflation. Det gäller alltså att få hit några andra. Och då är det ju jättebra om man kan kontrollera rösterna på dem som man tar hit. Alltså redan från början så att säga, så kan man ju utlova olika saker sådär. Mm. Men det, så kan man ju tänka. Men då skulle ju naturligtvis Sverigedemokraterna sagt att de var det de tänkte. Alltså inte Sverigedemokraterna, de motverkar det. Fast de motverkar det utan att säga någonting. Okej, okay. Mm. Det är det som är grunden för en upplyst och medveten befolkning. Men jag vet ju inte riktigt vad man ska säga egentligen i så mått. Det är lite speciellt alltså. Ja, faktiskt. Jaha, Kina bildar koalition för att motverka USAs barbariska och blodiga ledarskap, rapporterar Financial Times. Och som sagt, Xi Jinping uppmanar andra BRICS-medlemmar, Brasilien, Ryssland, Indien och Sydafrika, att stärka de ömsesidiga politiska förtroendet mellan varandra alltså, och säkerhetssamarbete i det här. Och det kan man väl säga är ju liksom, ja, det här kristalliseras ut, destilleras ner eller vad man vill, ja. Nu är det som det är och nu dras det till brytpunkterna helt enkelt. Och då gäller det att veta ungefär vilka kort finns på bordet, vilka möjligheter finns, vilka utvecklingsalternativ och så vidare, de olika omfallen. Och det är det vi håller på med här. Och jag tror att vi har ju fuskat oss in i helvete genom att säga att det, NATO ska bort och EU ska bort och Israel ska struktureras om liksom. Ja, och de andra kanske också kommer struktureras om bara, som kanske går att använda åt andra hållet. Då. Men i den mån, i sin gängse mening i alla fall, så kommer de försvinna. Alla tre. Mm, i sin tidigvarande form i alla fall. Ja, och det kan ju vara bra att komma ihåg. Alltså, general från Gotland, eller general i USA ska jag säga. Gotland kallas för ett osänkbart hangarfartyg. Och det kan man ju tycka. Det här var den här generalen som var i Sverige i somras för att sälja patriotsystemet. Det här fenomenala luftrumsskyddssystemet. Och som det förklarades i media och två dagar senare så hissades inte flaggan på kastellet. Alltså, för första gången på några hundra år alltså. Och det var i samma veva som vi fick en interimsregering dessutom alltså. Var inte det konstigt? Det sprack ju när decemberöverenskommelsen, så fick vi en interimsregering där. Men det var väl märkligt. Landet under ockupation betyder det där, att flaggan inte hissas. Vad fan menar de? Är det så? Kan det vara så? Kanske Donald Trump redan är fortfarande president? Ja, vem vet alltså. Det verkar jätteotydligt allting nu. Ja, vi får nog, ja, vi funderar lite på det här helt enkelt. Ja, sådär. Lite sådär. Som det är. Nu för tiden. Och ja, jag vet inte om vi ska ta det här. Men jag tror ändå vi kan inte låta bli när Anders Lindberg då fläker ut de intellektuella tarmarna på bordet alltså. Och i någon form av opinionsbildningsmässigt självmord alltså. Och vad har de här med röstlängder och amerikanska valprocessen att göra? Ja, det vill inte Anders veta, låtsas han i alla fall. Och vi vet redan vad ryska terrorn innebär. Och för första gången är över några hundra miljoner människor på flykt i världen. Det berättar ett litet bortglömt pressmeddelande från FNs flyktingkommissariat i veckan. 100 miljoner är drygt 1% av jordens befolkning. Det är ett rekord som aldrig borde ha uppstått, säger Filippo Gandhi.
Nej, Grandi. FNs ansvarig. Ja. Den omedelbara orsaken bakom ökningen är Putins krig i Ukraina som tvingas 14 miljoner människor på flykt, varav lite mindre än hälften har tvingats lämna landet. Grannländerna och särskilt Polen har gjort vad de har kunnat, även Europeiska unionen har ställt upp, och än så länge finns inga tecken på att solidariteten i Europa med Ukraina håller på att rämna. Enligt Migrationsverkets bedömning kommer ungefär 80 000 ukrainer söka sig till Sverige innan året är slut. Särskilt barnens skolgång lär bli knepig att ordna för kommunerna. Det är om personal som talar ukrainska. Ja, behandlingarna av flyktingarna från Ukraina är ett ljus efter flera år av becksvart flyktingdebatt, men samtidigt verkar 9 av 10 flyktingar i världen ha glömts bort och krisar efter krisar försvunnit ur synfältet. Nästan 7 miljoner är fortfarande på flykt utomlands efter Syriens inbördeskrig, och lika många internflyktingar i landet. I Jemen är bara 4 miljoner internflyktingar och 20 miljoner i behov av humanitärt stöd. I Afghanistan behöver hela 24 miljoner, mer än halva befolkningen, hjälp. Alltså. De senaste 25 åren har antalet flyktingar i världen tredubblats, främst det beror på krig och konflikter. Men om vi blickar framåt kommer sannolikt även klimatförändringarna att spela en allt större roll. Han är ju fantastisk, Anders. Han är i sitt esse här alltså. Och läser man scenarier om FNs klimatplanet ser läget minst sagt skrämmande ut om man drar ut kurvorna. En försmak fick vi under våren med värmeböljan i Indien och Pakistan med temperaturer på nästan 50 grader Celsius. Människokroppen är inte byggd för att klara sådana temperaturer någon längre tid. För små barn, äldre och gravida kan det vara direkt livsfarliga. Men som sagt, vårens värmebölja var bara en försmak. Läser man forskarnas modeller kan detta bli det nya normala i delar av världen. Då är 100 miljoner flyktingar i världen nog bara en början, helt enkelt alltså. Så det här med röstningarna och röstlängderna, det kan vi bara glömma alltså. Det blir Migrationsverket som bestämmer allting för alltid framgent alltså. Ja, och politikerna är ju så att säga altruistiska och fina allihopa. Kanske blir det värsta konsekvenserna av Putins krig inte själva våldet utan alla faser och övergrepp eller flyktingströmmarna. Utan den globala upprustningen, ja, de här pengarna som hade behövts i sjukvård och skola för människor och för klimatomställningen kommer nu att ledas om till nya vapensystem och missiler som man inte har råd att använda. Anders har ju alltid varit väldigt tapper i sin kritik mot Investor, det minns vi särskilt alltså, hur han alltid har gått ut i bräschen i det här. Det är samma sak alltså. Ja, jag säger inte att det finns några särskilt bra alternativ just nu. Ukraina måste ges vapen till sitt försvar, annars kommer de scener vi sett i Bucha och Irpin och Mariupol återupprepas i hela landet. Då vi vet redan vad den ryska terrorn innebär. Alltså, även vi i Sverige behöver rösta upp vårt civila och militära försvar eftersom vi ligger granne med en rysk gangsterstat. Alltså. Och överallt i världen kommer Rysslands invasion av Ukraina få exakt samma effekt. Alltså. I Europa självklart, men även i Japan, liksom i Sydkorea och Australien. När Indien rustar kommer även Pakistan göra det här, och ja, om Iran lyckas utveckla en atombomb så lär även Saudiarabien bygga en, och så vidare. Ja, det här var den värld jag växte upp i, det kalla krigets värld. Jag visste var skyddsrummen låg och jag skulle lägga mig under bänken i skolan vid en kärnvapenattack, för vi hade kärnvapensäkra bänkar när det skrev man hade. Ja, vi ska inte kalla honom för idiot, men ändå alltså. Nu får även nästa generation snart lära sig hur vi byggt nya skyddsrum, självklart. Det gamla tog visst slut. Okay. Denna nya värld är ingenting att välkomna, men nu är den här och vi sitter som i ett skruvstäd fast i krigsmaskinernas logik. Alltså, för första gången är över 100 miljoner människor på flykt i världen. Hur många är de 10 år? Dubbelt så många eller 3 gånger så många kanske, jag vet inte. Ja, det är naturligtvis inte givet att det blir så. Ryssland kan fortfarande förlora kriget så grundligt att de inte längre utgör ett hot, och som Nazityskland efter andra världskriget. Eller så kuppas Putin bort och ersätt av någon mer demokratisk sinnad. Men det ska nog skrivas på kontot för roma förhoppningar. Alltså. Ja, mer sannolikt är att vi behöver vänja oss och hitta strategier för en väldigt annorlunda framtid än när vi skålade in 2022 och såg fram emot pandemins slut. Alltså. I sitt tal till förbundsdagen, det tyska parlamentet direkt till invasionen av Ukraina, använde förbundskapitlet Olof Scholz ordet Zeitenwende, eller vändpunkt på svenska. Men Zeitenwende betyder mer än bara något nytt i största allmänhet. Tiden vänder blad alltså. Och en ny era börjar. Politiskt var det en utrikespolitisk revolution. Han levererar med ett helt nytt Tyskland i Europa.
Europas mitt. Jag tror inte riktigt vi förstår hur mycket som förändrades den 24 februari i Sverige. Har vi pratat mycket om ett eventuellt NATO-medlemskap, och ja, det är en stor fråga för oss alltså. Men de geopolitiska kontinentalplattor som nu är i rörelse är enormt mycket större. Alltså, det förra kalla kriget var över 40 år, ett halvt människoliv. Finns det inget ljus i tunneln av det här alltså? Ja, jag vill tro att det gör det, säger Anders då. Det finns bollar vi tappat som går att plocka upp igen, och ja, som att lägga mer kraft på att uppnå målen i Parisavtalet till exempel. Ja, gårdagens politiska verktyg finns fortfarande kvar. Vi kan göra EUs återhämtningsprogram efter pandemin till den största insatsen för klimatomställning någonsin. Alltså, vi kan återigen ge 1% av BNI i bistånd och sluta trixa med avräkningar till inrikes utgifter. Vi kan fortsätta vara en röst i världen för människovärde, demokrati och fred. Och när hundratals människor... När var hundrade människa på jorden just nu är en flykting, kan vi hjälpa betydligt fler än idag. Alltså, för många människor kan ljuset i tunneln vara vi. Ja, Anders har ju rätt i det här, alltså att det kan vara vi. Men det har inte att göra med de premisser han anför till grund för att det skulle bli så. Det får man ha jävligt klart för sig alltså. Vi i Sverige är de som sitter mest lämpat till för att ledare här, eftersom vi har bästa utgångsläget, vi sitter närmast kärnan. Vi är, det har den mest fördummade befolkningen av naturliga skäl. För annars hade inte kärnan kunnat finnas här. Så enkelt är det. Eller som Nigel Farage säger alltså, västvärldens mest kontrollerade medier. Ja, det tror fan det. Var skulle de annars vara? Är det någon, Red Bee, har det någon svensk koppling? Eller? Det är väl rätt mycket kolonialväldes stuk på det där ändå. Alltså. BBC och de här grejerna. Vad schysst har de att ge det till ett svenskt bolag. Ja, ni hör ju själva alltså. Ja, det är som det. Som sagt, SAS värsta kris någonsin. Ja, varför då? Vad ska vi med det där till egentligen alltså? Det är ju som sagt, ja, det är ju lite udda kanske. Faktiskt, ja, det är mycket speciellt nu skulle man kunna säga. Och Nisse, han ryggar undan för mysen, och där vi var i fredags då, att ränteavdragen måste alltså avskaffas, tycker Nisse nu, alltså ny fastighetsskatt införas. Alltså, vi behöver inte ta det igen, men han tog oss snabbt på orden, och vi körde ju upp det här liksom frågeställningen då naturligtvis, att hur kommer det sig att de här storägarna till de här jättebankerna, de här globala jättebankerna, går med på att det här jävla snöppeljönslandet uppe vid Nordpolen nästan alltså, håller på med en privatskuldsättning som sätter hela det globala valutafinansiella systemet i risk alltså. Varför säger de inte till, stäng det där jävla landet bums liksom? Är inte det konstigt? Ja, jag tycker det är lite märkligt faktiskt. Det tycker jag faktiskt. Det är konstigt. Någon borde ha tänkt på det. Men de kanske har gjort det alltså. Det kan vara så också. Vi vet ju inte riktigt sådär alltså. Och ja, vi får väl se vad det blir av allt det här helt enkelt. Och som sagt, det finns ju olika argument då till ursprunget den djupa staten här. Och det är ju lite grann om man tittar på turkiska Vicky liksom. Och ja, vad ska man säga, det här är ju en gammal grej alltså. Man säger ju att det här är liksom någonting som uppstod då med i samband med då det kalla krigets uppkomst genom CIA och sådär, och det är ju för sig sant i någon mån i sin moderna form, och det är därför vi kallar det framväxten av den moderna djupa staten eller den moderna militärindustriella komplexet eller moderna underrättelsekollektivet i föreläsningarna och sådär, och det finns en tanke bakom att vi gör så naturligtvis. Men, och den lite retoriska frågan alltså i de här sammanhangen, det är ju om Recep Tayyip Erdogan verkligen känner till det här alltså. Och han sa alltså i ett tal då på Channel 7 den 26 januari 2007 alltså, då jag tog upp det från början här, men det finns inget sånt gällande djupa staten som jag inte håller med om, om den djupa statens existens, men jag håller inte med i allt sådär, men varför inte då? Därför att det har alltid varit på så här vis, alltså det var så ända bakom kemalisternas tid alltså på 20-talet där alltså, och det där Derin Devlet som uppkom i det här, och
Erdogan, han är liksom, det är nödvändigt att minimera det här om vi ska kunna förstöra det, alltså, och uppnå den här förstörelsen, alltså. Och han, ja, han fortsatte det uttalet 2007 och om den djupa staten, alltså, som han beskrev som ett en institutionell ligabildning, eller om man ska säga. Det finns en sån här struktur eftersom sådana samband inte har behandlats förrän nu då, det här var 2007. Alltså, vi har betalat priset både som nation och stat. Vi kan gå så långt som till en viss tidpunkt. Alltså, den verkställande makten, den lagstiftande makten och den rättsliga makten bör gå tillsammans i den här utvecklingen. Alltså, de parlamentariska utredningskommissionerna ger inga resultat. Steget vi tog i Trabzon är det steget. Avskedandet av landshövdingen och polischefen och utsända fastighetsdirektörer är ett försök att etablera infrastruktur för det här arbetet. Vilken typ av korrespondens som ägde rum tidigare, om det förekommit ingripande, kommer att kontrolleras. Som sagt, det är en enorm apparat det här, de här gängkopplingarna mellan institutionerna bör man fokusera på i det här hela tiden. Det här har ju liksom hållit på hur länge som helst i Turkiet, och det vet Recep Tayyip Erdogan i det här. Och ja, det är liksom inte så mycket att be för. Och tro att han har missat då Gustav Oscar Wallenberg i det här. Det kan man säga så här, det är lite konstigt. Det tror jag inte man ska tro helt enkelt, utan det är som det är, kort sagt. Och med det har vi kommit tillbaka där vi börjar igen, helt enkelt. Och vi får faktiskt emotse framtiden med väldigt stor tillförsikt. Och vi tar vårt ansvar. Vi gör allt vad vi kan för att driva på det här. Vi tillsammans kommer att ro det här i land. Det är bara så. Ni ska ha det största av tack för allt ni gör. Och sen så hörs vi senast på onsdag, så önskar jag en trevlig helg. Nej, trevlig kväll. Ja, hej.